Då hälsar jag fullmäktiges ledamöter, ersättare, revisorer och åhörare välkomna till dagens sammanträde. Föredragningslistan har varit anslagen på kommunens anslagstavla. Kallelse har ställts till kommunfullmäktiges ledamöter och ersättare. Kan vi därmed anse att sammanträdet är i behörig ordning utlyst? Svar ja. Och jag förklarar härmed sammanträdet som öppnat. Och då börjar vi med ett upprop. Fredrik Rönning. Karin Runesson. Ja. Jan Andersson. Ja. Matilda Kihlström. Ja. Felix Boström. Monica Forsgren. Ja. Thomas Björnhager. Ersättare. Lena Ludvigsson Olafsen. Kalle Johansson. Ja. Åsa Engberg. Ersättare. Hans Jansson. Ja. Julia Johansson. Ersättare. Johan Reijer. Ersättare. Ellen Hyttsten. Ja. Bengt Norlén. Ersättare. Mikaela Snygg. Ja. Andreas Boström. Kerstin Ernebrink. Ja. Lennart Silverin. Ja. Ann-Louise Eriksson. Ja. Mats Ölin. Ja. Göran Engström. Ja. Peter Karmala. Ersättare. Kalle Morgården. Ja. Alexandra Collins. Ja. Lotta Gunnarsson. Ja. Birgitta Eriksson Granqvist. Kristina Karlsson. Ja. Karin Winqvist. Ja. Pia Johansson. Ja. Jerry Jäger. Ja. Per-Erik Hellström. Martin Svensson. Ja. Lene Larsson. Ja. Ingrid Silverin. Magnus Hult. Maria Söderlund. Ja. Ingemar Hellström. Ja. Elin Forsgren. Oskar Wickman. Ja. Solveig Nyrede. Kristoffer Nilsson. Ja. Monica Georgsson. David Helsing. Ja. Ann Isaksson. Ja. Annika Lundström. Jan Tolerus. Ja. Adam Waller. Yvonne Johansson. Tor Dreiby. Helena Giljusson. Helena Gustafsson. Rolf Winqvist. Så, är då samtliga uppropade? Svar ja. Då antecknar vi uppropet till protokollet. Så, och sen ska vi utse två stycken justerare. Och justering av fullmäktiges protokoll kommer att ske imorgon redan klockan 15.00 här på kansliet. Kan jag få förslag? Monica Forsgren. Ellen Hyttsten är föreslagen och Lotta Gunnarsson. Helena Gustafsson. Sa du så? Helena Gustafsson, är det nog med förslag? Kan de båda föreslagna utses till justerare? Svar ja. Så, då har vi klarat av de här inledande procedurfrågorna. Och innan vi går vidare på fullmäktiges föredragningslista så ska vi få lite information. Angående VBU och den internationella skolan och även få en redovisning hur det ser ut på lokalsidan inom VBU. Marina Nogueira, kommer IB-koordinator på VBU, kommer att inleda och sen så kommer kulturskolechefen John Andersson att berätta hur det ser ut på lokalfronten. Varsågod fram till talarstolen, Marina Nogueira. Välkommen till kommunfullmäktige Smedjebacken. Om du slår på mikrofonen, klicka på, ja, du får hjälp så. Hej, Marina Nogueira di Chico heter jag och jag skulle vilja börja med att tacka er för möjligheten att komma hit idag och berätta lite om den internationella skolan som vi håller på att starta på VBU. Det har varit en spännande resa sen jag blev anställd som IB-koordinator på VBU i november förra året.
Vi kommer att starta en ny enhet på VBU som heter VBU International High School. Den nya enheten kommer att erbjuda en internationell utbildning som kallas för International Baccalaureate Diploma Program. Och idag kommer jag att berätta lite om utbildningen, var vi är i processen att starta utbildningen på VBU och vad som kommer de nästa steg i processen. Jag tänkte börja med lite bakgrund. I Västerbergslagen har det funnits ett stort intresse för internationell skola. Det finns ett antal större företag som under flera år framfört önskemål om en internationell skola i regionen för att kunna anställa internationell specialiserad arbetskraft från andra länder. På grund av detta önskemål från företag i Ludvika och Smedjebacken genomförde vi på VBU en utredning för att samla information om internationella utbildningar och undersöka om det fanns intresse hos vårdnadshavare i regionen för en internationell skola. Cirka 740 vårdnadshavare svarade på en enkätundersökning som vi skickade via en kommunikationsplattform som vi använder på skolorna idag. Och majoriteten, 64% av vårdnadshavare, uttryckte intresse för en internationell skola i regionen. Då fattade VBUs direktion den 1 juni 2022 beslut om att VBU skulle gå vidare med ansökningar om internationell skola. Jag var då språklärare på VBU och var en del av utredningsprocessen som leddes av rektorerna Göran Törnqvist och Mikael Johansson och blev senare anställd som IB-koordinator för att leda uppstartsprocessen av den internationella skolan. Men det här är inte ett arbete som man kan göra på egen hand, så jag skulle vilja tacka Niklas Hodin som är verksamhetschef för gymnasiet på VBU för hans samarbete. Han är en proaktiv och aktiv och kreativ problemlösare. Och vi har arbetat tillsammans med Mikael Feldhö för att kunna få den internationella skolan inte bara att starta men att fungera på ett bra sätt. Så jag skulle vilja börja med lite information om vad International Baccalaureate står för och Diploma Program, som är utbildningen som vi kommer att erbjuda på VBU International High School. Så International Baccalaureate är en internationell utbildning av mycket gott rykte runt om i världen. IB erbjuder 4 olika utbildningsnivåer till elever från 3 till 19 år. Och den utbildning som vi kommer att erbjuda på VBU International High School kallas för Diploma Program och grundades för 55 år sedan. Deras uppdragsbeskrivning är: The International Baccalaureate aims to develop inquiring, knowledgeable, and caring people who help to create a better and more peaceful world through intercultural understanding and respect. Så utbildning syftar till att kunna utveckla nyfikna, kunniga, tänkare, kommunikatörer, principfast, öppensinnade, omtänksamma, risktagare, balanserade och reflekterade unga människor. Dessa attribut kan hjälpa individer att bli ansvarsfulla medlemmar i den lokala, nationella och globala samhällen. Så International Baccalaureate är en 2-årig utbildning
Det skulle motsvara ett högskoleförberedande program inom det svenska systemet. Och den följer en internationell läroplan. I Sverige är det obligatoriskt att erbjuda ett förberedelseår som kallas för prep year, där eleverna läser kurser som följer den svenska läroplanen fast på engelska. Efter en godkänd utbildning kan eleverna söka till de bästa universiteten runt om i världen. Det kan vara till exempel Harvard, Oxford, Cambridge, Sorbonne, Läkarlinjen i Sverige, Handelshögskolan i Stockholm. Och vi kommer även att erbjuda en kurs som motsvarar svenska 3 inom det svenska systemet. Och det betyder att eleverna kan även fortsätta med sina studier på svenska efter gymnasiet. Så under förberedelseåret, som sagt, läser eleverna kurser som följer den svenska läroplanen fast på engelska. Och det är ett bra sätt att få en bredare behörighet till högskoleutbildningar i Sverige. Vi kommer under det första året att erbjuda 2 inriktningar. Natur och samhällsvetenskap. Det betyder att våra elever kommer att kunna söka till vilken utbildning som helst efter avslutad utbildning. Inom naturspåret kommer vi att erbjuda svenska och SVA, engelska 5, biologi 1 och 2, matematik 1C och 2C och idrott och hälsa. Samhällsvetenskapsspåret kommer vi att erbjuda till exempel moderna språk, historia, samhällskunskap, matematik och idrott, engelska och svenska. Efter det första året kommer då eleverna att börja IB-åren som sker under årskurs 2 och 3 på gymnasiet. Under årskurs 2 och 3 läser eleverna 6 kurser som de kan välja. Vi har ett kurspaket och eleverna får välja sina egna kurser. Och de läser dessutom 3 obligatoriska komponenter av utbildning. Det är kunskapsteori, theory of knowledge, där eleverna till exempel går igenom den sokratiska metoden, Tulmins argumentationsmodell, och det är ett sätt att utveckla kritiskt tänkande. Det finns även en kurs, extended essay, som motsvarar gymnasiearbete som finns idag inom det svenska systemet. Och kreativitet, aktivitet och service, som där eleverna arbetar med volontära arbete, de kör praktik, fysisk aktiviteter av olika slags, och dessa 3 komponenter är obligatoriska för att kunna få en examen. Så eleverna under årskurs 2 och 3 får stöd av en SIV för att välja ett kurspaket som fungerar beroende på vad de vill göra efter gymnasiet. Det finns 6 ämnesgrupper och eleverna väljer en kurs från varje ämnesgrupp. Här kan ni se vilka kurser som vi kommer att erbjuda inom IB under den andra och det tredje året. Det är språk A. Den här kursen, svenska A, Swedish A, Language and Literature, det skulle motsvara svenska 3 inom det svenska systemet. Så svenska elever som väljer att gå programmet på engelska kan ändå fortsätta med sina studier på svenska efter skolan. Vi har även några moderna språk, möjligheten att läsa engelska B, till exempel för de som väljer svenska A.
Det finns language ab initio, Swedish, det är en nybörjarnivåkurs i det svenska språket. Och där tänker vi på internationella elever som startar hos oss. Vi har två kurser under Individuals and Societies. Det är History och Philosophy. Vi har under vetenskaper biologi, kemi och fysik. Elever som till exempel vill läsa, som vill gå läkarlinjet efter sina studier, behöver läsa både kemi och fysik. Men biologi erbjuder vi redan under det första året. Sen har vi matematik, två olika kurser, och film. Och film är en valbar kurs. Om eleverna vill kan eleverna välja bort film och läsa till exempel fysik tillsammans med kemi för att kunna få behörighet att söka läkarlinjen efter sina studier. Det här är ett högskoleförberedande program och eleverna kan söka vilket program som helst på universitetsnivå efter en avklarad utbildning. Och var är vi i processen? Vi är nu en kandidatskola för IB Diploma Program. Vi har fått grönt ljus att starta utbildningens första år, prep year, i augusti 24. Vi har skickat in två av de tre ansökningar som krävs för att starta den andra och tredje åren, som är IB-åren. Den sista ansökan kommer vi att skicka i november-december. Vi har rekryterat 13 lärare. Det fanns ett stort intresse bland lärarna att vara med i denna process. Och 13 lärare har gått en utbildning, IB-utbildning. Två lärare är inte helt klara, men alla 13 behöver gå en obligatorisk IB-utbildning. Alla dessa lärare är legitimerade lärare som idag arbetar på VBU. Vi har skrivit de 5 obligatoriska IB policies och övrig dokumentation som krävs för att få ett tillstånd. Vår IB-konsult kommer att besöka oss i oktober för att träffa mig, verksamhetschef Niklas Rodin, våra lärare och se lokalerna. Vi hoppas att få ett tillstånd att starta de 2 sista åren av utbildningen senast under sommaren 24. Och då betyder det att det blir 1 år i förväg. Vi har gott om tid. Och jag arbetar aktivt med att marknadsföra skolan. Vi kommer snart att ta beslut kring de pedagogiska plattformen som vi kommer att använda på skolan. Förbereda lokalerna med mera. Det var allt för mig. Tack än en gång och för er uppmärksamhet. Jag vet inte om ni har frågor. Tack så mycket så här långt. Väldigt intressant och spännande det som händer här i vårt närområde. Jag är alldeles säker på att det är någon eller några utav fullmäktiges ledamöter. Jag har satt här men det vill inte. Jo, ja, det hörs eller hur? Ja. Som har frågor att ställa. Ordet är fritt. Fredrik Rönning, varsågod. Nej, från talarstolen, vi har webbsändning. Nej. Tack för en jättebra presentation. Det här är helt rätt tycker jag som har varit med i processen lite tidigare också. Jag undrar hur många elever kommer ni kunna ta emot från hösten nästa år då, och hur många elever tror ni kommer söka? Tack Fredrik. Vi hoppas att få 20 ansökningar, men det finns plats för VBU. Vi kommer att erbjuda 2 inriktningar under det första året. Så det finns möjlighet att ta emot fler än 20 elever. Vi hoppas
att några familjer som har valt att bo på i andra städer flytta till regionen nu när det finns en internationell skola. Vi kommer att fortsätta att arbeta aktivt att få minst 20 elever på plats augusti 24. Bra, tack för det. Finns det fler som har frågor? Lotta, varsågod. Lotta Gunnarsson, M. Ja, tack för en bra presentation. Det här är jättespännande. Men jag undrar också, vad kommer att krävas av eleverna som söker? Jag förstår att det kommer att krävas lite mer än en vanlig ansökan utifrån kanske språkkrav och så vidare. Kan du redogöra någonting för hur det eventuellt ser ut lite högre nivå och sådär? Alltså vad kommer att krävas av eleverna? Tack. Vi kommer att ta emot elever som är behöriga för att kunna gå till exempel samhällsvetenskapsprogrammet eller naturprogrammet. Så det är samma behörighetskrav som det finns idag för dessa två program. Dessutom kommer eleverna att skriva ett prov i engelska. Vi har valt att eleverna inte ska skriva ett prov i matematik just nu, men i engelska kommer de att skriva för att se till att de har en nivå av förståelse av det språket som krävs för att kunna få ett godkända betyg under det första året. Ja, det låter väl klokt. Ja, fler ledamöter som har frågor eller synpunkter. Ingenting? Nej. Då tackar vi så mycket för den här spännande och intressanta informationen. Tusen tack och lycka till i fortsättningen med både rekrytering och verksamhet när ni väl kommer igång. Tack ska du ha. Tack så mycket. Tack, tack. Och då gör vi en växling här i talarstolen och lämnar över till John Andersson, kulturskolechef. Så får vi veta lite hur det ser ut på lokalsidan inom VBU också. Varsågod. Så, tack för det. Ordförande, ledamöter, åhörare och revision. Ja, jag tänkte ska göra en kort dragning av vad som händer på lokalfronten på kulturskolan. Och då är det faktiskt Ludvika-biten jag pratar om. För i Smedjebacken har vi alldeles utmärkta lokaler. Men det har ju pågått under, ja, som jag kan räkna, minst 12 år som vi har sökt efter ändamålsenliga lokaler, sammanhängande lokaler i Ludvika i den biten. Och vi har ju bland annat varit, ni som har hängt med ett tag i tidningarna bland annat, allt från Ugglan till Baptistkyrkan, Folkets hus och så vidare. Sen blev cirkeln sluten här, så vi har landat i Folkets hus. Och det är ju på grund av att vi kom till VBU 2016, men det hade varit trångt hela tiden. Och nu är det ännu trängre, som ni förstår, är det saker på gång på VBU så att säga. Och vi vill gärna ner till Folkets hus, och det har vi pågått under ett års tid kan jag säga, med förberedelser och inom politiken och med Ludvika kommun fastighet aktiebolag också naturligtvis. Som det ser ut nu så ska jag ta nästa bild. Nu ska vi se. Ser ni min pekare där? Kan jag peka med den? Det här kallar jag för etapp 1. Det är den som ligger då närmast i hand inom en månad nu. Och det här är på bottenplan, källarplan heter det. Och här uppe, ser ni min pekare där? Ja. Här är ju något som heter Gillesalen. Här uppåt ligger Plutområdet och åt det hållet ligger centrum. Här har vi Gillesalen. Den är nu stängd för bokning. Den har vi nu och ska påbörja lite ombyggnation i bland annat golvet. Och här, ni som har varit där vet att det är nästan som en L-formad. Här blir det en vägg och det blir två förråd här inne. Det där finstilta, det är bara lite speciell information. För grejen var att vi hade ansökt om det här som förråd och här nere och här.
Men det här gick inte, så då bygger vi förråd här. Det här blir danssal. Och det passar väldigt bra för en egen ingång utanför här ner. Och lite omklädningsrum och liknande. Så det passar alldeles utmärkt. Som sagt, förråderna visar jag här. Här har Haffas haft nu som replokaler. De är ordninggjorda och ljudisolerade och ny ventilation till något år tillbaks. Här kommer vi ta bort en vägg. Så det här rummet blir 33 kvadrat. Och det blir förslagverksundervisning som vi just nu har i baptistkyrkan i Ludvika. Där Ludvika musikkår huserar. Och där lämnar vi sista november. Och det kommer vi vara inne här. Och det som passar så bra här, jo, det är för att det går en gång här ner och så under. Sen är det ju inte världens bästa ritning, för jag har inte hela med. Så. Men det går det bort vid logerna och till Aveny. Aveny är ju stora scenen. Vilket är bra arbetsmiljömässigt också att transportera. För förut har vi kört släpvagn hela tiden och flytta. Det behöver vi inte nu framöver. Nu är vi ju så här att vi är på fler ställen än Aveny. Men just att när vi är där så är det väldigt bra. Där finns det också en hiss som går upp till markplan, om man säger. Så det blir lättare när vi ska transportera vidare. Det kommer att bli två rum kvar här. Det kommer vi ha gitarr och ja, elbas och liknande. Jag säger pop och rock då. Vi säger så. Kommer jag där. Här finns det hissar. Ute. Hissar är bra. Där är etapp ett. Där är vi på gång. Vi hoppar till nästa. Nu hoppar vi två snäpp upp. Och det är vi på våningsplan ett. Det är alltså en våning upp. Här kommer ju liksom bli hjärtat av kulturskolan. Och då ser vi den här delen som då är upp mot centrum. Det kommer då bli expedition, administration och notförråd. Här kommer det bli arbetsrum. Det här är redan en vägg där. Jag hoppas jag inte gör för fort, som ni ser. Vi har fyra arbetslag, så de får varsitt rum. Och notförråd. Vi har massor med noter. Väldigt mycket. Här kommer vi bara få plats med det som vi använder i princip dagligen. Sen blir det det jag visar nere i källan där det är nybyggda. Expedition. Pantry. Pausrum. Och så här då. Upp mot Pluto. Här blir det undervisningsrum. Det enda vi gör här är skillnaden. Ta bort en vägg där. Och så ljudisoleras det. Och akustik anpassas. Och då har vi gått igenom. Det finns ritningar på allt. Allt är klart. Här däremot så var ju tanken den här termin skulle vi in. Vi får se hur det blir. För att de som är här nu, det är AMI, integration, de ska upp till Marnetliden. Och där har det varit en vattenskada i somras. Vissa säger att vattenskadan har pågått i många år. Eller ja, att det har vattenskadats. Så där pågår en utredning nu. Så jag håller tummarna att vi får till det här. Annars blir det en del av oss som flyttar. Så att det vore väldigt bra. Men som sagt, där är det planen. Sen har vi etapp tre. Då är det en våning till upp. Och då är det enbart den här delen som vi pratar om. Och där håller Ungdomens hus Haffas till nu. Det är gamla biblioteket. Vad det är förut. Och då vet ni som har varit in där att det är öppet. Ända upp för våning tre. Så det är högt. Väldigt högt till tak. Och väldigt fin akustik. Jag skulle vilja säga att det är som gjort för vår verksamhet där. Och ha ensemble, orkester och liknande inne här. Här är den trappa inritad. Den finns inte längre. Den var under bibliotekets tid. Så det är öppen. Öppen planlösning. Och sen är det lite balkonger här uppe. Precis, Haffas då, som är där nu, de väntar ju också på att flytta, de är där just nu. Och det har det också varit en serie av förslag. Och vi får se var de landar, men det bör inte ta så jättelång tid för dem. Så att vi får se tidsmässigt där vad det blir. Ja, det var en kort dragning.
Men jag tycker det är bra för er att veta, och även om det är bra det vi har här i den här kommunen, så är det ju en del av kulturskolan, en stor del också, som vi har i Ludvika. Jag tror jag stannar där. Mm, absolut. Tack så mycket för den informationen. Är det någon som har frågor till Jan Andersson, så går det alldeles utmärkt. Nej. Alla är nöjda och belåtna och väl informerade vid det här laget. Så tack så mycket. Tack, ordförande. Tackar. Då frågar jag fullmäktige om vi kan anteckna de här båda informationspunkterna till protokollet. Svar ja. Då går vi vidare till punkten 2. Då är det ekonomisk uppföljning från nämnder och styrelser. Den här korta redovisningen som vi brukar få. Och vi börjar då med kommunstyrelsen. Ordet går till kommunstyrelsens ordförande Fredrik Rönning. Varsågod. Tack så mycket. Ordförande, fullmäktige, möter och åhörare. Kommunstyrelsen redovisar en prognos på plus minus noll. Vi kommer att hålla vår budget. På kommunen som helhet så kommer ihåg att vi tog en reviderad budget vid senaste sammanträdet som vi hade i juni. Sen händer ju saker hela tiden, och sen dess så har vi fått en skatteprognos som ser bättre ut än vad den gjorde vid det tillfället. Men vi har också fått nya pensionsprognoser, alltså kostnadsprognoser för våra pensioner, som ser sämre ut. Men på totalen med skatter och pensioner så ser det ut som det blir några miljoner bättre. 3-4 miljoner bättre på sista raden. Om alla nämnder kan hålla sin budget. Det var det jag hade att informera vad det gäller ekonomin. Sen kan jag väl bara också kort säga, som ni säkert alla är medvetna om, så har det varit ett utbrott av afrikansk svinpest i Fagersta. I första hand en viss bit in i Norberg har man också hittat vildsvin som har insjuknat. Och det gör att Jordbruksverket då har spärrat av ett område som berör de södra delarna av vår kommun. Till exempel bland annat Vad. Vi har varit väl informerade på kommunens sida från i första hand Jordbruksverket, men även Länsstyrelsen och SVA har varit duktiga på att uppdatera kommunen med information. Vi har inte så mycket kommunal verksamhet i det här området, men vi har en skola, förskola. Och än så länge så ser vi inte att någon kommunal verksamhet drabbas eller att det blir några svåra samhällsstörningar kopplat till det här förbudet och att vistas i skog och mark. Sen är det klart att det får en väldigt stor påverkan på individer som bor i det här området eller brukar vistas i det här området eller äger mark i det här området, som är vana att kunna röra sig i skogen. Vi har kontinuerlig kontakt med både de statliga myndigheterna och med våra grannkommuner för att följa och se vilka konsekvenser kan det här få framåt. I första hand om det blir långvarigt och ifall området skulle utökas. Jag vet också att statliga myndigheter har haft direkt kontakt med intresseorganisationer som till exempel LRF i det här. Ja, jag stannar där med den informationen. Sen undrar jag ifall ordförande vill att jag ska säga någonting kring de kommunala bolagen som är ordförande också när jag ändå står här. Det går bra. Varsågod. Ja. Och då är det så, för Berkehus del, vårt kommunala bostadsbolag, så är prognosen för helår att vi kommer hålla vår budget. Sen är det ju så att alla bostadsbolag är ju belånade. Det ingår i att äga fastigheter. Så att den här ränteutvecklingen som varit det senaste året eller dryga året har ju inte varit synsam för Berkehus ekonomi. Så inför kommande år så ser det väldigt tufft ut. Ska säga räntor kombinerat med både inflation och taxehöjningar. För Seabs del, alltså vårt kommunala energibolag, så har vi en prognos på plus 9 miljoner det senaste vi fick till styrelsen. Och det är något sämre än vad vi har budgeterat. Och då är det dels att elpriserna inte har varit lika höga i år som tidigare år. Det är väl många som är glada för, men eftersom Seab äger en kraftstation här i ån så innebär det också lägre intäkter för energibolaget. Utöver det så har pelletspriserna varit betydligt högre än vad vi har haft i budget, och i den nya upphandlingen vi gjorde så var det ytterligare ökningar, så att på kostnadssidan på fjärrvärmen så har det dragit iväg rejält. Tack! Tack så mycket för det. Någon som har frågor till Fredrik Rönning, så ordet fritt. Nej,
Då så, då går vi vidare till nästa information, och då är det kultur- och samhällsbyggnadsnämndens tur. Lämna ordet till ordförande Monica Forsgren, varsågod. Tack ordförande, fullmäktige, ledamöter, åhörare och revision. Kultur- och samhällsbyggnadsnämndens delårsbokslut visar ett plus på 1,2 miljoner. Och där ser vi att nämnd och administration har ett plus på 400 000. Och det beror på att vi inte har tillsatt en kanslist. Integration visar på ett plus på 767 000. Och det handlar om att när en chef slutade så tillsatte vi bara en tjänst på halvtid. Eftersom vi inte riktigt vet vad som kommer att hända med integration och flyktingmottagning. Vi vet ju att kvoten för flyktingar minskar i Smedjebackens kommun. Vi har ju haft 12 personer förut som vi trodde skulle komma. Men Smedjebacken har ju blivit tilldelad 5 personer plus 2 som vi har tagit över från Borlänge. Så vi har ju fått lite ersättningar också för ukrainska medborgare. Men ja, vi får se vad resultatet, vi tänker ju ett nollresultat naturligtvis vid årets slut. Kosten visar också ett plus och kulturen visar ett minus. Och det behöver vi rodda lite mer i också, tänker vi. För kosten, alltså nu har vi ju frukost på försök. Som vi hoppas blir superbra såklart. Vi ser ju också på kosten att det är fler elever som äter mer mat i skolan. Och det visar sig att många har ju ändrade ekonomiska förutsättningar. Sen tänkte jag också prata lite kultur. Vi har ju gjort lite projekt här i sommar. Eller projekt på Flogberge. Flogbergets besöksgruva, så har ju ett företag eller en förening varit där och haft hand om kaféet. Och ni som har hängt med ett tag vet ju att det har varit mycket prat om kaféet, om vem som ska ta hand om det och sådär. Men den här gruppen, de har skapat liksom en oas faktiskt på Flogberge med något för alla. Det har varit fika. Det var det yoga, loppis, musik och berättarprogram och utställningar. Sen hade de också en sensommarmarknad i mitten på augusti. Så det var ju jätteroligt. Så att det visar sig att folk har kommit dit faktiskt. Och varit där och handlat också. De har sålt 245 biljetter uppe på Flogberget. Så det är ju bra tycker jag. Tittar vi på Flatenbergs hytta så var det 23 sålda biljetter. Sen har vi också konsthallen Meken. Där har det också varit en utställning. Och nu, ursäkta om jag säger fel, men Belongings tror jag den hette. Och där har det varit 513 personer på besök och tittat på den utställningen. 357 betalande. Och resten har varit barn då. För barn under 17 år går in gratis. Konst runt barken har också vidareutvecklats här i sommar. Så det är jätteroligt tycker jag. En uppskattning på hur många som har besökt konst runt barken är 1500 personer. Och det är ju väldigt mycket. Sommarlovsboken för att stimulera barns läsning har också varit en satsning som vi har gjort i sommar. Och sen tänkte jag avsluta och göra lite reklam för Albäcksdagarna som är den 14 oktober nere i Meken. Och där serveras det kaffe klockan 9 och så håller det på till ungefär till 4. Och i år så är det ju bara en dag, men det är gratis att gå in där. Så att, och gärna dit och titta. Det är Johan Albäcks konst som kommer vara ut på utställning där. Så har ni tid den 14 så... Och gärna dit. Tack, jag var färdig tror jag. Tack för det. Ordet är fritt om ni har frågor till Monica Forsgren. Nej. Tack då. Då går vi vidare till nästa nämnd. Och det är
familje- och utbildningsnämnden. Jag lämnar ordet till ordförande Matilda Kihlström. Varsågod. Tack för det, ordförande, fullmäktige, ledamöter, åhörare och revision. Den senaste uppföljningen av familjeutbildningsnämndens ekonomi fick vi vid vårt senaste nämndsammanträde då vi behandlade vårt delårsbokslut. Och prognosen för helåret är ett överskott på 1,2 miljoner. Utbildningsområdena beräknas redovisa ett nollresultat. Vad gäller den förvaltningsövergripande delen så har vi ett överskott på ungefär 300 000 kronor. Och det beror på att vi har haft en skolsköterske-tjänst vakant då det blev ett glapp mellan avslut och att en ny person anställdes. Individ- och familjeomsorgen prognostiserar ett överskott på 900 000 kronor. Där varierar det däremot mellan verksamheterna där vi ser att verksamheten inom missbruk redovisar en prognos minus på 1 miljon som beror på placeringar. Barn och familj redovisar ett överskott på 500 000 kronor och ekonomiskt bistånd ett överskott på 600 000 kronor. Och en viss del statsbidrag bidrar också till överskottet. Men som vi vet vad gäller individ- och familjeomsorgen så kan det också förändras snabbt. Jag har tyvärr ännu inte fått de officiella siffrorna för skolresultaten för läsåret 22-23. De brukar komma nu i början på oktober, så jag hoppas att till nästa fullmäktige kommer jag ha med mig mer information om hur det ser ut. Däremot tänkte jag berätta att jag var för ett par veckor sedan och besökte Vinsboskolan, men som nu huserar i lokalerna på Stegelbacken. För att stämma av lite hur de tycker att flytten dit har varit och sådär. Och tanken är ju då att de ska vara där nu under den period som Vinsboskolan renoveras. Och det var väldigt glädjande att mötas av både personal och elever som upplevde att flytten har gått väldigt smidigt och att de trivs väldigt bra på Stegelbacken. Det enda minuset var att de saknade skogen, och det kan jag förstå eftersom att de har väldigt fin utemiljö vid Vinsboskolan. Så det var den rapporten jag hade med mig idag. Tack så mycket. Någon som har frågor till Matilda Kihlström så är ordet fritt. Då går vi vidare och då går vi till omsorgsnämnden och då lämnar jag ordet till ordförande Kristoffer Nilsson. Varsågod. Tack ordförande, fullmäktigeledamöter, åhörare och revision. Prognosen för omsorgen ligger just nu på minus 2,4 miljoner. Nämnden har gett förvaltningen i uppdrag att komma ner till noll och de har gjort flera aktiviteter redan. Både stora som små. De har sett över antalet administratörer i förvaltningen. Flyttat dagverksamhet och resor för LSS. Implementerat ny teknik, de här medicingivarna ni har läst om. Förra kontrollen, då var det ungefär 1200 doser vi hanterade via dem. Och det är bara i medicingivning ungefär 200 timmar. Sen är det då all restid där. De gör mycket. Men tyvärr ökar kostnaderna snabbare. Och när vi var här innan sommaren, då hade vi en nollprognos. Mycket har hänt. Vi har fått mer placeringar bland annat. Jag har haft möte med ekonomi idag. Och det positiva här är väl i alla fall att det ser inte värre ut framåt. Utan de har ju gjort en hel del aktiviteter och det verkar ju ändå ge lite frukt. Att det fortsätter inte bara gasa framåt utan vi verkar få tid på det. Men det ser väldigt mörkt ut. Allégården Lyktan, det har vi 20 personer ungefär. Fem av de här 20, det är en utökning. Personer som annars hade legat uppe vid regionen och kostat ungefär, ja, det blir väl ungefär en femdubblering av vad vi betalar idag. Vi betalar ungefär 10 000 per dag för att hantera de här personerna. Men varje person uppe på regionen kostar 10 500 per dygn och dag. Så att hade vi skrotat Lyktan, då kan vi hitta många miljoner i ena änden, men vi får en femdubblering av kostnaderna i andra. Och det är väl lite så vi jobbar just nu, försöker hitta smarta lösningar framåt. Hemtjänsten har ökat med ungefär 800 timmar sedan januari. Dock har ju inte antal personer ökat jättemycket, utan de här personerna vi har nu, de är mer vårdkrävande. Och det hänger ju lite grann ihop med det jag pratade om tidigare, att regionen skickar hem folk.
Även hjälpmedel ökar. Det ligger vi nu på en kostnad på ungefär 400 000 i månaden. Vi har täckning i budget för ungefär halva det här beloppet. Även det hänger ihop med det jag sa tidigare. Vi blir fler äldre. Man skickar hem dem. Och de är i tillstånd där de behöver lite hjälp. För tillfället har vi ungefär 19 personer i kö med beslut. Så att utbyggnationen av Solgården är ju både efterlängtad och kommer göra jättemycket för omsorgen när det är klart. Att det är superkul att vi jobbar där. Eller hur, Fredrik? Man har tummen upp. Det är bra. Jag nämnde att vi har fler placeringar. Tänker man bara psykiatrin där, då har vi gått från 2 till 5 i år. Vi har 3 elevhemsplaceringar, varav en har kunnat pendlat. Men det funkar tyvärr inte, och det jobbar vi nu på ledsagning. Om vi inte kan få till det, då är ett elevhem med den kostnaden, det är ungefär 1,9 miljoner till. Så att vi jobbar allt vi kan för att få till ledsagning där. Ja, det var väl ungefär det. Summa summarum, kan konstatera att det är en tuff period framåt. Men vi gör vad vi kan för att få ihop det. Frågor på det? Tack så mycket. Frågor, synpunkter med anledning av Kristoffer Nilssons rapport? Nej, alla är nöjda och belåtna. Tack så mycket. Då går vi till miljö- och byggnadsnämnden, och då lämnar jag ordet till Kalle Johansson, vice ordförande i nämnden. Varsågod. Ordförande, ledamöter, åhörare, revision. Jag har varit inkastad lite snabbt här, för Lena fick förhinder i sista minuten att vara med idag. Ekonomiska läget för miljö och bygg är lite ansträngt för tillfället, och det är bostadsanpassningen som har skjutit iväg nu. Vi har ju klarat oss ganska länge, och det pekar nu just nu på ett minus på 600 000. Men vi har målsättning att vi ska hamna på nollresultat det årsskifte med hjälp av intäkter från andra verksamheter. Inom miljöskydd så har det tillkommit ett nytt område för vår förvaltning, och det är fritidsbåtshamnar och vanliga hamnar som har mer än 25 båtar. Och det vi ser i dagsläget, det är ju 2 hamnar. Det är Smedjebackens fritidsbåtshamn och Söderberke fritidsbåtshamn. Om man ska inventera om det finns några fler småbåtshamnar i kommunen som kan innefattas av det här. Miljö- och byggtillsynen, där har man gjort en första tillsyn uppe på Älgkullen. Och det är betongfundamentet som har gjutits som man har varit uppe och tittat på. Och inom bygg- och samhällsplaneringen, där ser vi att byggloven fortsätter trilla in. Vi har 37 nybyggnader hittills i år. Eller ja, bygglov motsvarande 36 i fjol. Så det är inte någon minskning. Och till det kommer sen också om- och tillbyggnadsbyggloven. Och sen så har vi tagit fram en rapport om nya områden där man kan bygga. Som kommer, vi tog den på senaste nämnden, och den kommer förhoppningsvis komma snart till KS. Där vi har pekat ut olika områden som kan vara tänkbara för nyexploatering av bostäder. Och även vissa industriområden. Och där ser vi då helst att vi också får en prioritering på vilka områden man ska sikta på och göra detaljplaner på i framtiden. Det var väl det stora hela på miljö och bygg. Tack så mycket. Tack för det. Ordet är fritt. Lotta, varsågod. Lotta Gunnarsson. Ja, tack, ordförande och fullmäktige ledamöter. Jag har en följdfråga, och det är ju egentligen med anledning av rapporten från omsorgsnämnden som vi hör är tuff. Och då vet vi att under miljö och bygg så ligger ju bostadsanpassningsbidragen. Hur ser det ut, och hur prognostiserar ni framåt? Tack för den frågan. Kan Kalle Johansson svara på den? Finns det någon dagsaktuella uppgifter? Ja, det är precis som Lotta säger. Det är ju väldigt svårt att prognostisera
bostadsanpassningen. Och vi hade senast förra veckan en möte mellan miljö och bygg och vad heter det, omsorgen, hur vi ska titta framöver för att kunna hantera den här frågan. Och var vi ska ha den kostnaden som också är. Vissa delar går ju som hjälpmedel, vissa delar går som bostadsanpassning. Det beror helt på hur det är föreskrivet och vad heter man säger. Så där har vi sagt att vi måste ta ett helhetstag och titta kommunekonomiskt på det hela. Så där har man påbörjat jobb mellan förvaltningarna nu. Som vi politiskt och med tjänstemännen satt förra veckan och gick igenom. Hur ska vi göra? Så ett jobb är påbörjat, men jag har tyvärr inget klart svar på din fråga. Tack för det. Finns det fler som önskar ordet med anledning av Kalle Johanssons information? Om ni undrar varför och tisslar och tasslar lite här, så konstaterar vi att det är inte så förfärligt hög volym på ljudet ikväll. Så vi funderar till och med om, jag har gjort ett par som har stått i talarstolen, om man har inte har tryckt på rätt knapp. Men alltså det är något som gör att vi inte kan höja volymen. Så när ni står i talarstolen så får ni väl ta i lite mer än vanligt, eftersom vi inte har lyckats få till en volymhöjning. Då går vi vidare till VBU och jag lämnar ordet till VBUs vice ordförande Andreas Boström. Varsågod. Ja, ordförande, ledamöter, åhörare, revision och press, om det finns någon. Jag ska försöka prata nära, jag är lite dålig i halsen också, men ska jag försöka. VBUs prognos för augusti ligger på ett minus på 7,5 miljoner just nu. Och beräknas göra ett underskott på runt 9 miljoner på helåret. Och det här har vi haft en ägardialog då, så att ägarna är informerade av det här. Och det finns ju tre anledningar till det här stora underskottet då. Och alla tre de anledningarna pekar i fel riktning då, efter sommaren. Vi hade liksom koll på det här redan innan, men de har dragit iväg åt fel håll, alla tre. Och det första är ju då statsbidraget för yrkesvux. Och det här baseras på antal elever som är bidragsberättigade. Elever på bidragsberättigande utbildningar som söks efter varje termin. Vid ansökan för vårterminen så noterades att antal elever inte hade nått budgeterad nivå. Varför inte heller bidraget gör det. Förväntningarna på höst terminen avviker inte nämnvärt från utfallet för vårterminen och prognosen är ett underskott på 5,2 miljoner för helår. Så det är ganska stor del där. Sen är det ju de här interkommunala kostnaderna. Det är alltså köpta utbildningar för elever som har valt andra skolor än VBU. De går också åt fel håll. Efter sökbilden till gymnasiets första år blev klar i juni, så noteras att antalet elever på andra skolor ökar och att eleverna i högre grad valt dyra utbildningar som till exempel naturbruksutbildningen i Rättvik. Då. Och en naturbruksutbildning kostar ungefär mellan 261-373 000 kronor per elev och år, vilket kan jämföras med en plats på till exempel ekonomiprogrammet som kostar under 100 000 per år och elev. Så att är det ett antal elever som väljer de här utbildningarna så drar det iväg ganska snabbt. Sen kan vi säga också att inom Gysam som vi ingår i då, så är priset dyrare än rikspriset. Men det håller vi på och diskuterar den här prissättningen då, inom Gysam. Men prognosen på interkommunala kostnader är att de blir 4,1 miljoner högre än budget. Så redan där har det dragit iväg då. Och sen har vi tredje delen som drar åt fel håll. Det är pensionsprognosen då, som Fredrik nämnde lite grann här. Och även där så blir det då en försämring av ungefär 2 miljoner.
Räknar man ihop det här så blir det mer än 9 miljoner och det innebär ju att den övriga verksamheten går ju ganska bra. Så att det är i princip de här tre sakerna som vi inte kan påverka då, som gör att vi ser ut att gå back så här mycket då. Men enligt kommunernas, bägge kommunernas policies, vi prognostiserat underskott, så kommer vi att upprätta en åtgärdsplan då, för att se om vi kan dra ner på något annat ställe för att mota det här då. Övrigt från verksamheten då, så kan vi väl säga att i och med beslut så kommer vi att dra igång utbildning för ukrainska flyktingar på SFI från och med 1 januari 2024. Men det här är ju en verksamhet som inte har full kostnadstäckning på grund av upplägget. Man får betalt per timme. Så att det är ju svårt eftersom vi inte har stora mängder och liksom få till det här på ett bra sätt. Men vi kommer i alla fall att ge dem möjlighet. SFI för övrigt då, det är ju, den ligger ju oförändrad jämfört med andra kommuner då, som där andelen SFI-deltagare sjunker, så gör den det inte hos oss. Och det här beror ju mest på då att medflyttare från Hitachi som söker SFI då. Och det här är också ett problem, för den är inte heller finansierad på något sätt, utan det har vi en dialog med Hitachi om de vill försöka vara med och betala för det här. Kön annars på inom SFI ligger på cirka 120 personer där, fördelat med 110 i Ludvika och 13 i Smedjebacken. Det var väl allt. Ni kan. Bra, tack så mycket. Finns det någon som har frågor så är ordet fritt. Karin Winqvist, varsågod. Ordförande, ledamöter och revision. Ja, jag tänkte det där allra första du sa. Du pratade om yrkesvux som var bidragsberättigad. Jag funderar, när ni har för få sådana så undrar jag, vad gör ni för att göra reklam för den där yrkesvux? Varsågod, Andreas Boström. Ja, jag ska försöka svara på det. Vi gör nog vad vi kan, tror jag. Jag har väldigt svårt att säga exakt vad vi gör för att göra reklam för våra yrkesutbildningar. Men det är ju alltid svårt att rätta in verksamheten efter antalet elever när man inte vet innan en period hur det ser ut. Men våra yrkesutbildningar är ju väldigt populära. Och bland annat så är det ju dels sådana utbildningar som de här SFI-studenterna vill komma in på också. Så att, det är väldigt bra att det finns. Något annat bättre svar har jag inte faktiskt. Tack så mycket för det. Någon ytterligare som önskar ordet? Nej, då tackar vi för den informationen. Ja. Då går vi vidare till kulturskolan och då lämnar jag ordet till Monica Forsgren. Varsågod. Ja, okej. Okay. Ja. Har ni ändrat er så får ni gärna göra det. Varsågod. Jag har ju två punkter till som jag kan ta. Och då kan vi börja med barken, vatten och återvinning. Där ser det ut då. Som för perioden så beräknar vi ha ett plus på ungefär 700 000. Och det beror på att vattenproduktion, reningen och ledningsnät går väldigt bra i verksamheten. De gör i princip runt miljonen bättre än budgeterat alla tre de här. Men däremot så är det ju finansiella delarna som drar ner resultatet då för perioden.
som är betydligt dyrare än budget då. På helår så ser vi ungefär samma plus på 600 000 för vattentjänsterna. På återvinningssidan sen då så är det ju framförallt minskade intäkter som gör att vi har ett resultat för perioden på minus 1,4 ungefär. Men det här beror på att det är fritidshus som faktureras efter sommarperioden som inte har kommit in då. Så att det kommer att se lite bättre ut på helår, men på helåret så beräknas det ett minus på 1,2 miljoner då för återvinningssidan. Så totalt för Barken så hamnar vi på minus 600 000 ungefär. Jag tar VBAB också. Ja. Ja. Och för VBABs del då, samma sak där. Verksamheten går väldigt bra just nu, men det är ju mycket periodiserade kostnader som kommer nu i slutet på året då. Och i det här fallet så vill vi och ska vi ju hamna på noll och kommer att göra så också. Tack. Tack så mycket. Är det någon som önskar ordet med anledning av den här senaste informationen om Barken vatten, återvinning och VBAB, så går det utmärkt. Hej, då tackar vi dig så mycket. Då kanske vi prövar med kulturskolan igen. Monica Forsgren, varsågod. Tack ordförande, fullmäktige ledamöter, åhörare och revision. Kulturskoleutskottet har möte på torsdag, men jag pratade med chefen för VBU så att jag tror att jag ska ha rätt liksom förutsättningar för att redovisa här. Just nu så ser ekonomin ut att vi ligger på ett minus på 240 000. Men det handlar mer om att vi inte har fått in terminsavgifter och olika debiteringar och sånt där. Men vi siktar självklart på ett nollresultat vid årets slut. 890 elever är i vår verksamhet. 643 från Ludvika och 247 från Smedbacken. Och vi har 375 personer i kö. Och cirka 50 av dem är vuxna faktiskt. Så att det är ganska många vuxna som tycker att det är kul att spela. Så det är kul. Det var vad jag hade. Det var väldigt kort. Tack så mycket. Ordet är fritt. Inga frågor? Nej. Då går vi till revisionen. Per Jansson, varsågod. Ja, tack så mycket. Ordförande, fullmäktige, ledamöter. Revisionen har fram till och med augusti månads slut har ett litet överskott på ungefär 100 000. Men det ligger då så att säga granskningar som kommer till betalning längre fram. Så revisionen jobbar för att ha ett nollresultat vid årets slut. Och det hela. Mm. Vad är det för granskning som pågår då? Just nu är det ju då den här vad kallar vi det för? Riskhanteringen i kommunen. Mm. Plus att med de här kommungemensamma nämnderna så har vi för ATL då som ligger. Så att, och vi vet inte riktigt var det här kommer att hamna på i slutändan. Men vi jobbar på ett nollresultat. Tack så mycket för det. Är någon som har frågor till revisionen? Nej. Då frågar jag om vi kan anteckna den här informationen till protokollet. Svar ja. Sen tänkte jag faktiskt stjäla en minut av fullmäktiges tid med att komplettera lite grann. Monica Forsgren nämnde ju det här med Albäcksdagen. Jag är ju ordförande i Albäcksstiftelsen också. Jag kan ju säga att förutom den här utställning med inlånad konst av Johan Albeck, 100% Johan Albeck heter den här utställningen, så kommer vi också att presentera en helt ny bok om Johan Albeck som har skrivits av 16 olika författare och
Den här dagen kommer det dessutom att vara väldigt bra pris på den här boken, kan jag säga. Det är en stor bok, 350 sidor med över 100 bilder, fyrfärgsbilder. En fantastisk dokumentation är det. Och sen så kommer den här utställningen utav Johan Albecks konst att invigas utav Ylva Törn, säkert bekant för de flesta. Vi kommer också att dela ut ett Albecks pris på 25 000 kronor. Det är inte någon ny prissumma, utan det är den det som har varit i många år. Till en konstnär som heter Kalle Brolin som bor i Malmö. Och han har dokumenterat väldigt mycket om och kring arbetet i sockerbruken i Skåne, kolgruvor och annat. Och både traditionell dokumentation och även modernt med videoinstallationer och olika saker. Och undervisat också på Munka Ljungby folkhögskola och fått väldigt många ungdomar med i de här olika projekten. Men gör det på ett väldigt, väldigt bra sätt och som helt går i linje med tanken som vi har, att man ska arbeta ändå i Johan Albecks anda. Så, och som Monica Forsgren sa, så är det ingen avgift man behöver betala, utan börja 9.30, kör ett förmiddagspass och sen klockan 2 drar vi igång med eftermiddagsprogrammet också. Kulturskolan kommer att medverka förstås med musik i vanlig ordning också. Så, lite grann mera. Hörrni, nu tycker jag att vi tar och auktionerar oss en kvart, 20 minuter och dricker lite kaffe. Det har varit gruppmöten för också. Så tar vi de här övriga ärendena. Det ser mycket ut, men jag tror att det behöver kanske inte ta så lång tid. Jag tror att vi har klarat av halva mötestiden redan. Då blir det auktionering i cirka 20 minuter.
Ja, här. Ja, hallå, hallå. Så då tar vi och återupptar vårt fullmäktige möte, och vi har avancerat ända till punkten 3. Kommunstyrelsens paragraf 97, revidering finanspolicy. Kommunstyrelsens förslag till kommunfullmäktige är att finanspolicyn för Smedjebackens kommun ska antas. Ordet är fritt, jag lämnar ordet till Fredrik Rönning. Varsågod. Tack så mycket, ordförande. Ordförande, fullmäktige möter, åhörare. Det här är alltså ett förslag till revidering av finanspolicyn för Smedjebackens kommun. Finanspolicyn reglerar hur vi ska hantera våra likvida medel och framförallt vår upplåning. Och det finns väl anledning att med jämna mellanrum revidera en finanspolicy, tycker jag. Framförallt nu när vi går in i ett helt nytt ränteläge än det som har rått under ett antal år. Ni har fått med en version som är gulmarkerad också i era handlingar, där ni kan se vilka ändringar som har gjorts i det här dokumentet. Och då kan vi säga att dels är en del ändringar kopplat till nya rekommendationer från Kommuninvest, som är den banken som vi nyttjar. Och sen är det också en del ändringar i hur vi ska rapportera det här, att vi ska få en finansrapport en gång per år till både kommunstyrelsen och styrelsen i våra alla bolag, för de har också upplåning. Och sen vad den rapporteringen ska innehålla. Det som kanske är den stora förändringen, det är hur lånebilden ska se ut i kommunen och de kommunala bolagen. Och här är det nu lite differentierat, det vill säga att vår ekonomichef har gjort en avvägning i det här förslaget med hur stor risk de olika organisationerna klarar av att ta. Det är ju så med upplåning att ju större risk man är beredd att ta, det vill säga korta bindningstider, desto lägre ränta kommer man ha, räntekostnader kommer man ha på lång sikt. Så är det alltid. Men däremot kommer det kunna svänga mycket mellan år. Och vill man vara lite säkrare så binder man på längre tider, då kommer man få en högre genomsnittlig ränta, säger historien i alla fall.
men man är trygg och vet vad man har för kostnader framåt. Och därför är det då i förslaget att Berkehus och Barken som vattenåtervinning, som är de som har fastigheter, VA-anläggningar, alltså en stor skuldsättning och anläggningar som håller väldigt länge, de ska ha lite längre räntebindning, medan Smedjebacken Energi AB som har en ganska låg upplåning i förhållande till totalt kapital, och Smedjebackens kommun som också har en relativt låg upplåning, vi ska ha lite kortare räntebindningstider. Så ser förslaget ut som vi har fått framför oss. Kan vi säga det också att all våran upplåning, både de kommunala bolagen och kommunen, den sker via Kommuninvest som är en bank som kommunerna äger tillsammans, och det är där vi får mest fördelaktiga lån. Och vi lånar ju till lånevillkor som är mycket bättre än alla de privata bolagen som finns runt om på den här marknaden. Och det har väl också varit ett viktigt argument när man har till exempel diskuterat det här med att vi köpte tillbaka Allégården från Royal Scottish Bank. Att vi har bättre lånevillkor. Vi får helt enkelt lägre kostnader när vi äger det i kommunal regi än om ett privat företag äger. Jag yrkar bifall till förslaget till finanspolicy. Tack för det. Då går ordet till Göran Engström, Centerpartiet. Varsågod. Ordförande, fullmäktige, ledamöter. Det här är ju ett viktigt dokument och speglar både sin tid ibland, om man inte tänker efter före, och samtidigt vad har man lärt av erfarenheterna. Alltså det här är ju ett sånt här område, placeringar och finansiella instrument som det så vackert heter, brukar ju som regel leda till att vi med jämna mellanrum, en 20-25 års intervall, belånar oss i form av stater och individer och framförallt fastighetssektorn upp över öronen, så att det blir en reaktion i form av någon finanskris av olika dignitet. Som det var i början på 90-talet, då var det bankerna, men det var naturligtvis fastigheterna som orsakade denna mycket djupgående kris, som sedan ledde till en reaktion i form av en ekonomisk målsättning för Sveriges del som har medfört reallöneökningar under en 20-årsperiod. Dock, men vi hanterar den bra, 2007-2009, den ekonomiska överhettning som då var och som borde ha varit så lätt att förutse. Men affärspressen och Veckans Affärer i synnerhet i all ära, men de är väldigt dåliga att föra empiriska resonemang där. Vad har vi lärt oss som något av en ekonomisk grundlag? Jo, det är ju detta. Att en för stor belåning, det må vara utav enskilda eller institutioner som bara av kommunerna är in, det leder raka vägen ner och det blir en olika lång period återhämtning där man måste strama åt, och ibland är enda medlet till en mycket hög arbetslöshet. Vi har undvikit det här i Sverige. Stort mått av skicklighet, enighet inom politiken vill jag påstå har varit detta. Vad vi hamnar med den här och den kanske allra mest onödiga upplåningen som har skett, därför att vi har ändå haft en riksbank som i enighet har varnat för detta i år efter år efter år, att vi överbelånar och framförallt fastighetssektorn. Men så länge några stycken gör sig rika, och det har varit ganska många under en kort period, då har det varit omöjligt att ta de här goda råden ad notam. Jag tycker vi ska minnas det här när vi tar ett sånt här dokument som då andas sans och måtta. Och pekar just i några skrivningar på sidan 6 under rubriken finansiering riskerna med att det går snett. Och att vi har en slags ansvarsförsiktighetsprincip när det gäller placering, och att rena arbitrageaffärer, som det heter, inte är tillåtna. Och med detta sagt tycker jag att det här håller en försiktig, realistisk ambition vad gäller kommunens upplåning och hantering utom sin finansiering. Och jag delar helt de skrivningar som finns angående våra mål och vad vi ska sikta mot det.
Så att, med de här reflektionerna, och jag blir lite temperamentsfull, jag hör det själv. Jag tänker på det hela, för jag tycker det är så onödigt. Och ändå så är vi i Sverige ganska duktiga att hantera sånt här. Men vi har inte lyckats. Det här är onödigt att vi har de tuffa diskussionerna som finansministern säger. Har ni tänkt på det? Allting är tufft idag. Det är inte svårigheter, problem. Utan nu är det ett modernare språk. Och det kanske speglar verkligheten bättre, vad vet jag. Men det är inte särskilt bra att vi gör om samma misstag gång på gång. Och en del enskilda personer, det måste vara, men offentlig sidan tycker jag ändå har lärt sig en hel del utav detta. Så att med den filosofin över dokumentet, bifall till detsamma, som jag tycker är bra. Det är återhållsamt, det här kan fungera, det här behöver vi hålla i, det är vi värda. Och inte minst våra medborgare. Tack. Tack för det. Någon ytterligare som önskar ordet? Vi har då bifallsyrkanden från Fredrik Rönning och Göran Engström, och jag frågar då fullmäktige, kan vi besluta i enlighet med kommunstyrelsens förslag? Svar ja. Nästa ärende är vision för Heråsområdet. Kommunstyrelsens förslag till fullmäktige är att vision för Heråsområdet inklusive bilaga 3 och 4 ska godkännas. Och jag lämnar då ordet först fritt, och ordet går till Kalle Johansson. Varsågod. Tackar, ordförande, ledamöter, revision. Ni har fått sett en vision för Heråsfältet. Den har föregåtts av mycket samråd, flera samråd med föreningar, allmänhet, som har man kunnat lämna synpunkter. Man har försökt ändra visionen allt eftersom man har fått in synpunkter. Man har även haft en ungdomsdialog med Bergaskolan. Det har funnits en utställning nere vid Heråsfältet. Och man har som sagt samlat ihop synpunkter och försökt bemöta alla. Men som det står skrivet i visionen, så ska det ses som en framtidsbild, inte en plan. Utan det ska vara ett levande dokument. Man ska kunna plocka till mer om det är någonting som man vill ha, men man ska också kunna ta bort om man ser att det är någonting som inte man vill ha. Heråsfältet är en plats för både fritid, idrott, rekreation, kultur, och är viktigt som en mötesplats för alla åldrar. Så jag skulle vilja yrka bifall på kommunstyrelsens förslag till beslut. Tack för det. Och då går ordet till Lotta Gunnarsson, M, och därefter till Monica Forsgren, S. Varsågod, Lotta Gunnarsson. Ordförande, fullmäktigeledamöter, åhörare och revisionen. Jag ska börja med att yrka bifall till visionen. Vi har hört och sett det här, och fram och tillbaka som Kalle redogjorde för. Det har varit i dialogmötena, det har varit i föreningar och det har varit i politiken som har tittat på det här. Och visionen är ju spännande. Eftersom en vision är framåtsyftande, så finns det ju ändå trots allt även i det här dokumentet vissa farhågor som vi tycker bör belysas. Och det är ju det här att vi har ju idag redan för Heråsfältet en ganska stor underhållsskuld på de byggnader som redan står där. Vi har en maskinpark som börjar att bli uttjänt. Det gäller alltså dyra saker som ismaskiner, lastmaskiner och vad det kan vara för någonting. Och vi har ytterligare en utmaning, och det är det här med att föreningarna själva signalerar nu att de här frivilliga krafterna som har funnits genom många tider tillbaka och som har varit där både och byggt och lett ungdomar, så har vi ju en helt annan, och även vuxna naturligtvis, men vi har en helt annan bild idag. Idag så är det efterfrågan av på ledare är ju jättetuff i hela föreningssverige. Och försvinner de, då kanske man
måste börja anställa dels de som sköter alla hela den här anläggningen och dels kanske de som ska leda de verksamheter som ska vara där. Vi tycker att det är viktigt att man även tar med det här i den ekonomiska framtida planeringen. Det är ändå våra skattemedel som ska gå till det här, och det är ju synd om vi inte ska orka bära det här framåt. För vi vet ju som sagt inte vad framtiden har med sig när det gäller vår framtida ekonomi, även om den är fantastisk idag, Fredrik, eller hur? Du har ju inte visat den här tjusiga bilden. Ni vet, med eget kapital som Fredrik brukar skicka upp på det här. Och det är ju positivt, men jag vill ändå skicka med det här. Det låter lite som att man måste, en vision ska ju vara spännande och rolig, och det är den. Men man får inte glömma den här lite myntets avsida då, med att vi har även det som måste hanteras under tiden också, innan vi börjar investera i nya åtaganden. Tack för det. Då går ordet till Monica Forsgren. Varsågod. Ordförande, fullmäktige ledamöter, åhörare, revision. Först så vill jag också yrka bifall till kommunstyrelsens förslag till beslut. Varför jag står här nu, det är ju för att eftersom kultur- och samhällsbyggnadsnämnden är ju den som verkställer vissa delar. Så jag tänkte faktiskt lite kort berätta lite vad vi gör nu. Vi har ju blivit tilldelade 4 miljoner, så att nu har vi lite fokus på säkerhet, och det är ju superviktigt, tänker jag, till alla föreningar och alla som rör sig där nere vid Heråsområdet. Vi ska se till att det finns belysning så att det är säkert att gå där. Separera gång- och cykelväg håller vi ju på med för er som har varit ner och tittat. Och då har vi ju gjort en separat cykelväg, gång- och cykelväg ner liksom mot badlandet. Så där ska det ju sen asfalteras också. Stora parkeringen som är bakom Barken Arena ska grävas om och också asfalterats. För det är också viktigt att få dit bra med parkeringar. När det är stora mässor eller andra stora arrangemang så behöver vi, folk behöver kunna parkera någonstans. Så efter vi liksom har gjort den parkeringen så är ju tanken att vi ska asfaltera vägen ner till badlandet, just för att man inte ska köra sönder den nylagda asfalten då, om ni funderar varför det inte redan är gjort. Vi har ritat upp parkeringsrutor på den delen som är utanför, nu tappar jag bort vad den heter, bara för det. Inte hockeyhallen, Smedjehallen, tack. Där har man gjort parkeringsrutor, för det har inte funnits där på ett tag. Och det är också för att det ska bli lättare liksom att hitta, alltså så att folk vet var de ska ställa sig någonstans. Sen är ju tanken också att det ska bli fler parkeringsrutor såklart. Vi ska naturligtvis ha dit någon offentlig konst, tänker jag. Det är ju kulturutskottet, kommer få grotta ner sig lite i det, tänker jag. Och sen behöver vi också få till någonting roligt vid badet. Och ett av samråden som vi hade nere på Heråsområdet, så fick barnen och ungdomar och även vuxna lite olika förslag vad man skulle kunna tänka sig ha där nere. Och då kom det upp en tanke att ha ett badparasoll som det kommer liksom vatten ur då. Så det hoppas vi väl att vi ska kunna få inviga till sommaren. Bara vi hinner få till det då. Det handlar ju också om det här med hur lång tid det tar att få hit grejer och sådär, tänker jag. Men vi behöver få till något för alla där nere. Det är ju ett fint område och nära vatten och sådär. Så att, ja. Sen håller jag med Lotta. Vi har en underhållsskuld, men vi behöver väl planera framåt också hur det där ska se ut. Sen tänker jag. Tack för ordet. Tack så mycket. Någon ytterligare som önskar ordet? Kalle Morgården, Miljöpartiet, varsågod. Ja, ordförande, fullmäktigeledamöter, revision. Nej, men jag yrkar också bifall till det här förslaget, och det är väldigt många bitar i det här som är bra. Man har tittat på miljö- och energiaspekter här, tycker jag, på ett bra sätt.
Och inte minst det här med att se till så att det blir säkrare sätt att komma dit med separerade gång- och cykelbanor och så vidare. Idag så är det ju väldigt många som skjutsar sina små tälningar ner dit när det är någon form av idrott, träning eller tävling eller vad det kan vara. Men man önskar ju att fler kunde ta sig dit på annat sätt också. Promenera eller cykla, vi har inte så jättelångt ner dit. Så att det är väldigt fint. Sen hoppas man ju att Heråsområdet som är så fint kan bli en stor samlingsplats för ett möte mellan generationerna. Och jag saknar lite grann i den här visionen om det här med mötesplatser inne på området. Det finns en del skrivet, men jag tänker matbord och så här där familjen, mormor och morfar och barnen kan sitta och fika och så här. Och att det kan vara ett bra sätt att förmedla kunskap mellan generationerna också inlemmat i det här med idrotten. Och sen är det viktigt också att vi får till ett område som inte förstörs, utan att det finns gott om papperskorgar och så här, och att det är snyggt och städat där nere så att det blir trevligt att vara där. Det är trevligt idag, men det kan bli ännu bättre. Men bifall till förslaget. Och det är bra att det är en vision som vi kan ändra lite på när vi känner att det är läge för det. Tack så mycket för det. Någon ytterligare som önskar ordet? Är då fullmäktige redo för beslut? Och här har vi enbart bifallsyrkanden, och jag frågar då fullmäktige om fullmäktige kan besluta i enlighet med kommunstyrelsens förslag. Svarar ja. Nästa ärende är punkten 5, planeringsstrategi för översiktsplanen. Kommunstyrelsens förslag till kommunfullmäktige är att planeringsstrategi för översiktsplan för Smedjebackens kommun ska godkännas. Och jag lämnar ordet fritt, och först går ordet till Kalle Johansson. Varsågod. Tack så mycket, ordförande. Ordförande, ledamöter, åhörare, revision. Planeringsstrategi ska vi ta inom 24 månader från ordinarie val. Förut så hette det aktualitetsprövning utav översiktsplanen. Och om den inte antas då före 11/9/2024 så blir översiktsplanen inaktuell. Arbetet med planeringsstrategin har skett genom samverkan mellan politiker, tjänstemän inom i miljö- och byggnämnden och samhällsbyggnadsutskottet. Men även övriga förvaltningar har haft möjlighet att lämna synpunkter. Miljö- och byggnämnden tog beslut 14/6 att godkänna den här. Och vi hoppas att även kommunfullmäktige vill göra det, och yrka bifall till kommunstyrelsens förslag. Tack så mycket för det. Ordet är fritt. Någon som önskar säga någonting med anledning av det här ärendet? Nej, ingenting särskilt. Då frågar jag fullmäktige om vi kan besluta i enlighet med kommunstyrelsens förslag. Svar ja. Nästa ärende återfinns i kommunstyrelsens paragraf 106, riktlinjer samt avgifter gällande förskrivning av cyklar till kommunerna. Kommunstyrelsens förslag till kommunfullmäktige är att riktlinjerna inklusive avgifter gällande förskrivning av cyklar godkänns. Ordet är fritt och går först till Kristoffer Nilsson. Varsågod. Tack, ordförande, fullmäktigeledamöter, åhörare och revision. Tänkte hålla mig lite kort på den här punkten. Hjälpmedelsnämnden fann ett behov att förtydliga de här riktlinjerna. Och det var för att förenkla hyra köp, byta av cyklar till mer lämpade modeller, förändring av finansieringsmodellen som innebär minskade kostnader för köp men ökad hyra för målgruppen över 16 år. De tog även med ökad hållbarhet då man kan börja renovera och hyra ut cyklar igen på nytt om de är fräscha. Och med det vill jag yrka bifall till kommunstyrelsens förslag. Tack så mycket för det. Någon ytterligare som önskar ordet? Är då fullmäktige redo för beslut? Kan vi besluta enligt förslaget? Svar ja.
Då är vi på punkten 7. Det är motion från M angående friskare personal i Smedjebackens kommun. Kommunstyrelsens förslag till kommunfullmäktige är att motionen gällande friskare personal i Smedjebackens kommun ska anses besvarad. Och då lämnar jag ordet fritt, men som brukligt är så går ordet alltid först till motionären. Och nu var det fler motionärer här, men ordet går till Karin Winqvist. Varsågod. Och därefter till Mats Elin. Ordförande, fullmäktige ledamöter, åhörare, revision och press. Sjukfrånvaro, den höga sjukfrånvaron som vi har i Smedjebackens kommun är faktiskt en följetong. Och det finns, de flesta av er har hört mig prata om sjukfrånvaron i Smedjebacken många, många år. I bokslutet 22 så ser man att sjukfrånvaron har ökat. Den har ökat från 7,5% till 8,6%. Vi låg på 219 plats i Sverige. Och tyvärr, Ludvika och Borlänge var sist. De hade 11%. Vällinge var bäst med 5,2%. Man kan se 2019, jag har också tittat på. Då hade Smedjebacken 7,1% och då låg vi på 235:e plats. Där var Simrishamn bäst och Borlänge sämst. Stackars Borlänge, tänker jag. Men sjukfrånvaron i Smedjebackens kommun har varit hög länge. Och nu så kan man då se, om man tittar på det, att långtidssjukfrånvaron har ökat till över 30%. Vi har sett att kvinnor, yngre kvinnor, är mera sjuka. Sjuklönen 2022, den var 12 miljoner. Alltså det är mycket pengar, och ska man översätta det där i tjänster så blir det många. Jag tror inte vi kommer till noll, vi kanske inte kommer till hälften heller, men ändå. Det är många människor vi skulle kunna anställa kanske om man hade lägre sjukfrånvaro. I bokslutet 2022 står det bland annat att personalenheten inte gjorde av med sina pengar, utan de fick en nästan 700 000 kvar. Och de hade lägre kostnader, bland annat för företagshälsovård. Om man nu går till historien, det är inte alla som har varit med sedan tidernas begynnelse. Men för många år sedan, 2015 nämligen, då hade vi ett kvantitativt mål, 7,5%. Vi uppmärksammade när vi gick igenom det där att vi faktiskt hade lägre sjukfrånvaro än målet. Och vad gjorde vi då? Jo, vi sänkte målet, såklart, vid sittande bord här i salen. Så istället för 7,5 så tog vi 5,7. Och det var väl ett mål. Det försvann några år senare. Och revisorerna har påpekat att mål för sjukfrånvaron saknas. Om man nu ser på vår motion, alltså det är många år som jag sa, och nu så bestämde vi oss för att göra en motion och se vad som händer, om något händer. Vår motion om friskare personal har ett huvudsyfte. Det är att synliggöra och analysera sjukfrånvaron för att kunna vidta lämpliga åtgärder. Det är alltså att synliggöra, det är att sätta mål. Vi tycker att det behövs politisk vilja från ledningen och från majoriteten att arbeta för högre frisknärvaro och lägre sjukfrånvaro. Och vår motion poängterar precis det, att det behövs konkreta åtgärder för att få ner sjukfrånvaron. Och det är, jag tycker att det är högst otroligt att Smedjebacken ska ha så dåliga förutsättningar att vi ska ligga på 219:e plats. Det är inte rimligt. Jag yrkar avslag till kommunstyrelsens förslag till beslut. Tack. Tack för det. Jag måste fråga Karin Winqvist, ett avslagsyrkande enbart? Ja, jag funderar bara om Karin Winqvist vill yrka bifall till motionen, må hända. Ja. Då lämnar jag ordet till Mats Elin och därefter Jan Tolerus.
Ja, ordförande, ledamöter. Jag börjar med att tacka för motionen om friskare personal i Smedjebacken. Det är ju ett angeläget ämne. Jag tror att vi alla vill att alla ska vara friska. Det är mycket bättre att vara frisk än att vara sjuk. Och det vill vi nog alla jobba för. Frågan är ju vad man vidtar för åtgärder för att komma dithän. Hur styr man människors sjukdomar? Jag tror att om det fanns någon som hade svaret på den frågan så hade vi redan löst problemet. Ärligt talat. Men det här är ett väldigt komplext område. Och jag tror att det finns saker som man kan arbeta med. Men det är svårt. Och man kan titta på såna här rankningar över kommuner och konstatera att det finns olikheter mellan kommuner. Det finns olikheter inom kommuner. Det finns olikheter mellan arbetsplatser och så vidare. Och vad de här olikheterna beror på är inte alltid så lätt att komma fram till. För att om man ska vidta åtgärder, då gäller det ju att man hittar orsakerna till problemen. Att man kan vidta det. De åtgärder som ger effekter. Och i den här motionen så har ju då framförts några yrkanden, 5 stycken. Frågan är ju om de yrkandena, om de skulle beviljas, skulle påverka sjukskrivningarna. Kan man tro det? Som jag ser det så är flera av de här yrkandena redan verklighet. Så det behöver vi inte upprepa. Och ett par av yrkandena tror jag inte leder någon vart. Eller är direkt felaktiga kanske. Om vi tar de här yrkandena i tur och ordning så kan vi börja med att lång- och korttidssjukfrånvaron synliggörs och analyseras med relevanta bakgrundsfakta, till exempel kön, ålder och verksamhet. Alltså den här typen av statistik finns redan och den finns tillgänglig för alla arbetsplatser i kommunen att använda sig av när man ska försöka förstå sin situation. Så att det här är någonting som redan finns och som används. Om vi kommer till det andra yrkandet, då står det att det riskorienterade arbetssättet som används sedan en tid i vissa verksamheter fullföljs med uppföljning och analys av personalenheten samt diskussion i kommunstyrelsen. Det riskorienterade arbetssättet är ju egentligen ett projekt som vad jag förstår SKR har initierat. Och det är ju en metod egentligen för att förtydliga det som vi måste enligt lag och förordning förhålla oss till, nämligen det systematiska arbetsmiljöarbetet. Och där gäller det ju för varje kommun att man har en tydlig arbetsmiljödelegation från kommunfullmäktige och genom hela organisationen ner till varje arbetsplats och dess chef. Och att årligen sker ett arbete där man tittar på sina resultat, där man för en
lokal diskussion på arbetsplatsen om varför det ser ut på detta sättet. Varför det ser ut så här just hos oss. Och att man kanske hittar problem som man behöver åtgärda. Man kanske tänker ut åtgärder som skulle kunna vidtas för att bearbeta det här. Och så vidtar man åtgärder. Och sen tittar man på om de gav resultat eller inte. Och det här behöver man ju ha ett årshjul i varje arbetsplats och i hela kommunen. För att följa upp det här. Och att det går ifrån arbetsplatserna upp i organisationen ända upp till kommunstyrelsen och kommunfullmäktige. Och ett sådant system har vi ju. Och när det gäller just den här frågan om diskussion i kommunstyrelsen så är det ju så att årligen så får vi ju en rapport av det systematiska arbetsmiljöarbetet i kommunen. Och som sammanfattas med en bedömning, en rapport som lämnas till kommunstyrelsen. Den senaste var i maj, om jag inte minns fel. En rapport som förvaltningscheferna och de fackliga organisationerna har gjort tillsammans. Så där finns ju den här typen av möjlighet också för en diskussion i kommunstyrelsen. Så att vi har ju redan det systemet på plats. Sen för det tredje så kommer vi till det här med kvantitativa mål för sjukfrånvaron. Jag ska säga först och främst att jag har ingenting emot att mäta saker. Det tycker jag är jättebra. Det var till och med så för några år sedan att jag var omslagspojke för tidningen Dagens Samhälle med rubriken Mäta mer. Jag tycker och tyckte då och tycker fortfarande att det är viktigt att man mäter hur det går i olika verksamheter. Eftersom jag jobbade med skola då så tyckte jag att man mätte för lite när det gäller elevernas kunskapsresultat i skolan. Det är viktigt att mäta. Men när det gäller med kvantitativa mål, det har ju blivit populärt på senare år för allting. Och personligen, jag har 20-25 års erfarenhet som chef i kommunal förvaltning och har levt under såna här kvantitativa mål också på områden som är väldigt svåra att styra. Till exempel när det gäller kvantitativa mål för elevers betyg. Där brukar man jämföra år efter år. Trots att årets nior ju inte är samma elever som förra årets nior. Och det var inte samma lärare i år som förra året som undervisade eleverna. Så att man jämför äpplen och päron. Ändå sätts det upp sådana mål. Och när det gäller sjukskrivningar. Jag har också upplevt att det har satts upp kvantitativa mål på det området. Och man kan ju, 7,5 eller 5,7. Alltså man kan hugga någon siffra ur luften och se hur det går. Frågan är ju hur det här kvantitativa talet verkligen styr. Är det så att det påverkar
verksamheten på ett sådant sätt så att man närmar sig målet bara för att man har satt upp en siffra. Min erfarenhet från som sagt 20-25 år är att det inte spelar någon roll överhuvudtaget. Det spelar ingen styrande roll. Det leder inte till att människor blir friskare bara för att man har satt upp siffran. Och det kan till och med vara så att man gör en massa bra saker och ändå så uppnår man inte målet. Varför det? Ja, det är på grund av att det är väldigt svårt att styra folks hälsa. Huruvida de är friska eller sjuka. Jag menar, man kan ha gjort en massa bra saker, så kommer en pandemi som leder till att nyckeltalet blir jättedåligt trots att man har gjort en massa bra saker. Och det förstör ju liksom hela det här med mål- och resultatstyrning egentligen. Alltså att man sätter upp ett mål och sen så följer man upp, och så om resultatet blir dåligt då implicerar ju det att man har gjort någonting fel. Kanske man inte alls gjorde. Man kanske gjorde allting rätt. Men resultaten blev ändå fel eller dåliga på grund av att man inte kunde styra den här utvecklingen. Andra faktorer kom in och påverkade det hela så att det blev ett dåligt resultat. Faktorer som man som arbetsplats kanske inte kunde styra överallt. Att sätta upp kvantitativa mål, en siffra för någonting som är lätt att styra. Man har bra, skarpa verktyg som kan styra verksamhet till ett mål. Ja, då är det inte något fel att sätta upp kvantitativa mål. Men om man inte har de skarpa verktygen så kan det rent av leda till en sämre arbetsmiljö. Där det uppfattas som att man inte får vara sjuk till exempel. Jag skulle inte vilja jobba på en sån arbetsplats där man inte får det. Den fjärde yrkandet här: ett program implementeras för att höja frisknärvaron såsom ryggträning på arbetstid för personal i äldreomsorgen och förskolan. Det förvånar mig storligen att man tar upp till oss här i fullmäktige att fatta beslut om ryggbehandling för all personal. Så borde det inte gå till. Alltså själva idén med mål- och resultatstyrning, det är ju att som politiker sätter man upp mål, men det är professionen som väljer åtgärder. Och sen så följer vi upp hur de åtgärderna ger resultat och drar slutsatser av det. Och det betyder ju att det här är ju inte en sak som ska avgöras på den här nivån i kommunen, utan det här är en fråga som ska avgöras på varje arbetsplats. Kanske mellan varje chef och underställd, anställd. Jag har ingenting emot ryggbehandling för de som behöver det. Det här är ju inte något generellt program som man ska genomföra i kommunen, och som sagt, det här är ju någonting som professionen bör diskutera. Den femte yrkandet här är att medarbetare vid behov får alternativa arbetsuppgifter. Det här är ju lagstiftning i Sverige.
Alltså om det är medarbetare som av hälsoskäl inte kan fullgöra sina arbetsuppgifter i den anställning man har, då är arbetsgivaren skyldig att göra en omplaceringsutredning för att titta om det finns jobb inom organisationen som den här personen kan utföra. Det betyder inte att man ska hitta på jobb som inte finns. Men däremot så måste man kolla igenom hela organisationen och se om den här personen kan ta ett annat jobb än det den är anställd för. Så att det här är ju en del av lagen om anställningsskydd, LAS. Och kommunfullmäktige i Smedjebacken behöver ju naturligtvis inte fatta beslut om det som redan är lag i Sveriges rike. Så att av de fem yrkandena så tre av dem är lag eller redan på plats och två är direkt felaktiga som jag ser det. Och därmed så yrkar jag bifall till kommunstyrelsens förslag om att anse motionen besvarad. Tack så mycket. Karin Winkvist, var det replik som du begärde eller vill du ha, stå på talarlistan? Två. Okej. Okay. Då går vi till Jan Tolerus och därefter Pia Johansson. Ja, ordförande, med risk för att få ytterligare en, ja, kanske en replik den här gången. Jag blir alltid väldigt upprörd när man, det första tanken när man ska lösa ett problem är att skaffa mera siffror och sätta mera mål istället för att göra handkraftiga åtgärder. Vi kan börja med det här med mål först, för målstyrning är någonting som jag vet att ett antal managementkonsulter jobbade oerhört hårt med för 10-20 år sedan. För det gav dem en möjlighet att plocka fram väldigt mycket siffror, göra väldigt mycket statistik, göra väldigt mycket uppföljning och få ytterligare uppdrag. Men frågan om man nådde någon större effektivitet eller större så kallad måluppfyllnad för det. Men somliga blir ju rika på det. Det här är ju ett sånt område, om vi börjar med målen. Där det är väldigt lätt att sätta ett mål och så uppfylla det. Det handlar bara om att vi ska inte anställa kvinnor i fertil ålder. Vi ska inte anställa rökare. Vi ska inte anställa de som håller på med lite farliga sporter och så vidare. Så har vi löst det där problemet väldigt snabbt. Kort och gott, det här med mål och måluppfyllnad har egentligen ingenting med vad man vidtar åtgärder för det problem som man egentligen vill lösa. Det är ändå så att en individs hälsa eller brist på hälsa kan antingen vara individuell, det vill säga genetiskt. Det kan vara livsstil, det kan vara hemförhållanden, mycket sådana saker. Eller den kan vara arbetsrelaterad. Med en statistik så fångar vi ingenting av det vi vill ha. Eftersom statistiken kommer att vara en blandning utav de här två. Ska man åstadkomma resultat så handlar det om att på den direkta arbetsplatsen där chefen har det totala arbetsmiljöansvaret, där den ska känna sina arbetsprocesser, ska känna vad som pågår på den och ska också känna sina medarbetare och se vad kan man utsätta den för. Hur måste den jobba? Vad har den för svagheter? Det hjälper inte. Vi kan sitta i kommunstyrelsen och diskutera till det blir mörkt, höll jag på att säga. Det är det redan. Men det blir folk inte friskare av. Utan det är på den grundläggande arbetsplatsen. Där man känner individen och dess förmåga och oförmåga. Och där man känner arbetsmiljön. Det är där man kan vidta åtgärder. Jag vill påstå att med ytterligare siffror och ytterligare mål så når vi ingenting. Dessutom tycker jag det är ganska cyniskt egentligen. Ska man sätta mål för hur många på en arbetsplats som ska vara sjuka?
Det är ungefär som att Trafikverket istället för nollvision skulle säga att jo, men vi har målet att 200 ska dö i trafiken i år. Det är lika cyniskt sett. Så att slutsatsen av det här är att ska vi komma någonstans med sjukfrånvaron, så ska vi göra det lokalt på varje arbetsplats i och varje chef har ansvaret. Jag ska yrka bifall till kommunstyrelsens förslag också. Tack för det. Då går ordet till Pia Johansson och därefter till Karin Winkvist. Varsågod Pia Johansson. Tack ordförande. Vi kan prata sjukskrivningar och sjukskrivningar och sjukskrivningar. Och vi kan tänka oss så här, vad tror vi matematikerna säger? Om vi inte ska använda oss av någon statistik och inga siffror. Det är ju enbart en indikation på vart man är på väg. Om man tänker sig arbetsgivare så är ju faktiskt inte bara arbetsgivarens ansvar till den enskilda individens hälsa. Vi får inte glömma bort att vi har individen själv också som har sitt eget ansvar. Och som vi vet idag så är den psykiska hälsan, den stiger så oerhört mycket. Och det är inte bara arbetsgivarens ansvar. Vi ska vara fullt medvetna om att sin arbetsplats som man är på. Men vad gör man på fritiden? Vi kanske ska tänka om. Vad gör vi i sin helhet? Både på arbetsplatsen och också på fritiden som påverkar människans hälsa. Vi kanske ska tänka om. Sen har jag en fråga till någon som kanske kan svara. Och det är att när det gäller grundinställningen till sjukskrivningarna i den kommunala verksamheten, att när den anställde är sjuk och inte går till jobbet och felaktigt utnyttjar det, vilka är då konsekvenserna? Då är det konsekvenser som man får. Och då är min fråga, vilka är de konsekvenserna som man uttalar sig om? I och med den här motionen så yrkar Sverigedemokraterna att inte motionen är besvarad. Och därför så yrkar vi därför avslag på kommunstyrelsens förslag till beslut. Tack för det. Tack för det. Jag ställer samma fråga till Pia Johansson som jag gjorde till Karin Winkvist. Yrkar ni bifall till motionen eller enbart avslag till kommunstyrelsens beslut? Enbart det. Tack, då vet jag. Bra. Då går ordet till Karin Winkvist. Förlåt, jag såg inte det. På Pia Johansson. Ja, Mats Elin, replik. Ja, när det gäller den direkta frågan som du ställde, Pia. Vad blir det för konsekvenser om man falskeligen sjukskriver sig i kommunen? Ja, det är ju arbetsrättsliga åtgärder. Alltså, och det får man ju bedöma ifrån fall till fall. Men i värsta fall så kan det ju leda till uppsägning. Om man inte kommer till jobbet och ljuger om varför man inte kommer till jobbet. Så att det är klart och tydligt. Sen måste man ju titta på fall till fall. Men i värsta fall uppsägning. Tack. Replik Pia Johansson. Ordförande, det jag menade, det var att om man utnyttjar sjukskrivningen, kan det vara så att
personen då, individen, är rädd att sjukskriva sig. Och därav så får man ännu mer psykisk ohälsa. Tack. Tack så mycket för det. Ja, men då återgår vi till talarlistan och då är det Karin Winkvist och därefter Matilda Kihlström. Tack, ordförande, fullmäktige ledamöter, åhörare, revision. Jag tackar så mycket för svaret. Det var ett mycket utförligt svar. Det var väldigt allmänt hållet, får jag säga. Och det innehåller väldigt mycket om vad som kan styras och inte styras. Inte bara när det gäller sjukfrånvaro utan en del annat också. Och jag vill säga här att vi föreslår inte att styra varken frisknärvaro eller sjukfrånvaro genom att sätta kvantitativa mål. För det är helt fel. Alltså man kan inte styra sjukfrånvaro med siffror. Det är helt självklart tycker jag. Och därför står det inte så. Det vi föreslår det är att synliggöra och analysera frånvaron. Och det gör man väldigt bra med statistik tycker ju jag. Det finns väl inte så mycket svar i det här svaret på det som jag hade yrkat. Till exempel, jag har haft diskussioner med personalchefen. Och som Mats säger så får den politiska ledningen bara uppföljning på kommunnivå. Och det är alltså på kommunnivå, det är inte på förvaltningsnivå eller så. Och det får man vid bokslutstidpunkterna. Det tycker jag är för lite. Och det är väl det, alltså, vi har olika åsikter. Jag tycker det är för lite. För att det finns alltså då ingen systematisk uppföljning och analys av sjukfrånvaron. Och jag tycker det behövs några centrala åtgärder för att få friskare personal. Ansvaret vilar helt på förvaltningarna. Och det, jag menar, det är också helt självklart egentligen, för det är där man sätter in åtgärderna och det är där man gör jobbet. Men det hindrar ju inte att man tar ett politiskt ansvar eller ett ledningsansvar. Och personalchefen har faktiskt till och med pratat om att utarbeta en analysguide, men den nämns inte i det här svaret. Det där med statistik. Låt mig ta ett exempel från omsorgsförvaltningen. Sjukfrånvaron är ungefär 10%. Det har varit lite mer och lite mindre och 2022 var den lite över 11. Kommunen hade 2022 8,6. Det var alltså 2,5 procentenheter lägre. Och då tycker man att ja, omsorgsförvaltningen hade hög sjukfrånvaro. Ja. Men vad säger den här siffran 11%? Alltså jag har frågat personalchefen också, vad har de nu för sjukfrånvaro i äldreomsorgen, och då får jag veta att omsorgsförvaltningen har 11%, och det är ju helt fel. Alltså äldreomsorgen har en sjukfrånvaro som ligger på 15-20%, och det syns i nämnden och man diskuterar det väldigt mycket i nämnden, men det synliggörs inte. Varför blir det då 11? Jo, för att hälso- och sjukvården och LSS, de har bara 5 ungefär, och jag menar, då blir det som det blir. Det blir 11. Man har till och med haft en artikel i Ludvika-tidningen om precis just det här. Man pratar om att omsorgsförvaltningen har 11-12% i sjukfrånvaro. Och resten av artikeln den handlar om äldreomsorgen och att äldreomsorgen är på väg att uppnå sina mål. Och det är inte rätt. Det är ett bra sätt att ljuga med statistik, men det ska man ju faktiskt inte göra. Vi föreslår alltså att kommunledningen ska ta ett aktivt ansvar i det här med sjukfrånvaro. Det finns ju ganska mycket i det här svaret, så finns det ju en diskussion om sjukfrånvaro och orsaker, och jag menar det finns väldigt mycket orsaker, men bland annat finns det ju faktiskt några siffror där, och det står att sjukskrivningar inom kommunala verksamheter brukar vara relativt stabila. Och så står det då en del tal om sjukskrivningar. Nu är ju inte sjukskrivningar och sjukfrånvaro samma sak.
Utan om man tittar på sjukfrånvaron i SKRs rapporter så är den till exempel inom förskola, vård och omsorg så är den 5,5%. Och är det så att man tittar på yrken, vilket de gör mycket sällan, så har undersköterska någonting, den högsta, något över 6%, medan då vårdbiträden har lite lägre, barnskötare också ungefär 6. I svaret så saknar jag förslag om personalenhetens och kommunledningens engagemang och konkreta åtgärder. Och så kommer man till det med kvantitativa mål. Alltså, vi har inte sagt att man ska sätta en siffra. Vi har inte sagt att vi ska sätta kvantitativa mål på det sättet. Nu har då kommunledningen och kommunövergripande målen gått över till att vi ska vara bland 25% bästa. Och varför ska vi inte vara bland de 25% bästa när det gäller det här? Det är också ett kvantitativt mål utan att det är någon procentsiffra. Och jag tycker alltså, inte för att styra verksamheten, det är inte det som är meningen med det här, utan det är för att kunna jämföra sig med andra och för att kunna hitta. Alltså det måste finnas kommuner i Sverige som har gjort bättre ifrån sig när vi ligger på så pass långt ner. Det där med ryggträningen, ja, det var bara för att jag tycker att det är bra med ryggträning som jag har skrivit det. Men alltså, vi har ju en del yrken som, där det ingår att man ska träna. Se polis och räddningstjänst och så. Jag vill inte säga att man måste träna om man jobbar med småbarn och äldre, men visst är det jobbigt för ryggen. Så det där var bara ett exempel. Alltså var och en kan väl komma på sin idé om hur man ska bli stark och frisk, tänker jag, tillsammans med chefen. Vi hade faktiskt en sjuk-frisk-tjänst, alltså en sån här allmän tjänst i kommunen för ett tag sedan. Och då, när man ringde och sjukanmälde sig, så fick man prata med en sjuksköterska. Och hon gav råd och så. Och var det bra? Ja, det vet vi inte, för vi gjorde aldrig någon utvärdering. Vi hade den ett tag och personalenheten kom fram till att nu ska vi satsa på rehabilitering istället. Men det var aldrig någon som tog reda på om det var något bra. Delvis kanske det var under när pandemin kom, så det kanske var därför det inte gick. Det här med att medarbetare ska kunna få alternativa arbetsuppgifter, det är väl jättebra. Och är det lag så är det ännu bättre, för då har någon kommit på det före oss. Sammanfattningsvis så håller jag fast vid yrkandet som jag hade för en stund sedan. Då är det så att på Karin Winkvists anförande har replik begärts av Jan Tolerus och Mats Ölin. Och vi börjar då med replikskiftet med Jan Tolerus. Varsågod. Okej, då tar vi bort dig från replik. Ja, ordförande, tiden lider och vi med den, så att jag ska fatta mig väldigt kort, för jag jobbade ett par år för 35 år sedan som skyddsingenjör, så det är en intressant fråga, men det är inte säkert att vi ska ta upp hela tiden med det. Karin, du sa någonting väldigt intressant här, nämligen att vi ska sätta mål, men vi ska inte styra med målen. Och då vaknar min fråga, vad ska vi då med målen till? Vad ska vi göra med dem? Vad ska vi ha dem till? Om vi inte ska styra med dem. Vill Karin Winkvist ha replik? Varsågod. Nej, alltså det viktiga, ordförande, fullmäktigeledamöter, åhörare, revision. Det viktiga med den här motionen, det är att vi ska synliggöra och analysera sjukfrånvaron. Och att vi sätter mål, alltså vi sätter ju mål för hela alla verksamheter. Vi sätter mål i kommunen. Vi har bland annat att vi ska vara bland de 25% bästa både på det ena och det andra området. Och jag tycker det är viktigt. Alltså det finns någonting som våra kommunmedborgare måste få veta om hur vi använder våra skattepengar. Och det är det jag tycker är viktigt. Alltså att synliggöra och analysera de här sjukfrånvarosiffrorna, det är viktigt. Och jag tror att det är hjälp att sätta de här målen också. Att man tar fram dem och man undersöker bättre då. Tack för det. Vänta nu, Mats Ylin.
Jag frågade om Mats ville ha replik. Och så, du sa att du ville stå på talarlistan. Ja. Men du kan inte begära replik på den som har replik. Utan nu får du vänta till din tur kommer på talarlistan. Och nu är det först Matilda Kihlström och därefter Mats Ylin och sen Kristoffer Nilsson. Tack. Nu ska vi se. Ska jag ha den lite närmare den här gången om det var lite dåligt ljud. Ordförande, ledamöter och motionärer. Jag tänkte beskriva lite av det arbete som pågår inom familjeutbildningsnämndet på temat sjukskrivning och arbetsmiljö. Jag håller med om alla som har talat om att det här är en otroligt viktig fråga som vi behöver hantera inom vår kommun. Och vi hade nyligen besök från personalavdelningen till vår nämnd då vi såklart tycker att frågan är väldigt viktig. Både att följa upp och att diskutera politiskt. Det digitala system som används idag har underlättat arbetet med både analys och uppföljning i det systematiska arbetsmiljöarbetet. Det här sker ju då hela tiden tillsammans med våra fackliga representanter, vilket vi är otroligt tacksamma för att vi har ett så gott samarbete. Men det här med att vi kan följa upp det mycket bättre idag underlättar både arbetet med att få en bild av hur det ser ut övergripande, men det underlättar också det analysarbete som pågår på våra arbetsplatser. Och vad diskuterade vi då under den här nämnden och vad ser vi framåt? Bland annat diskuterade vi den situation som vi hade under våren där vi hade svårt att få tag på vikarier, vilket påverkade våra verksamheter negativt. Situationen under hösten har varit bättre vad gäller vikarier. Men vi ser att det fortsatt är svårt att få vikarier till de förskolor som ligger i ytterkanten av vår kommun. Vi fick också fördjupad information om vad våra sjukskrivningar beror på. Och personalavdelningen rapporterade att majoriteten av våra sjukskrivningar beror på magsjuka, förkylningar, influensa och andra typer av sjukdomar som är vanliga hos barn och som sedan smittar vuxna, vilket är naturligt i våra verksamheter. Mycket få av våra sjukskrivningar, när vi ser till helheten, rapporteras vara arbetsrelaterade, men de finns såklart också. Och utifrån när det precis skrivs som på en mer övergripande nivå så sker sen såklart analyser på varje arbetsplats. Och det ser vi att det finns en enorm variation kring vilka utmaningar man har på varje ställe. Och vilka åtgärder som behöver vidtas varierar kraftigt. Men om jag ska berätta lite övergripande vad man fokuserar på just nu så ligger mycket fokus vid den psykosociala arbetsmiljön. För det ser vi att vi har ett arbete att göra. Bland annat så använder vi oss av motivation Lyftet at Work som ni kanske hört talas om, som handlar om självledarskap. Ett annat exempel på arbete som pågår är att man har skickat ut frågor till alla arbetsplatser där man har fått svara på hur man jobbar med att alla ska ha en rimlig arbetsbelastning, hur man skapar arbetskläder på sin arbetsplats och hur man hittar återhämtning i vardagen. Och då menar jag inte den här kanske långa rasten som man har, utan hur kan man hitta de här små stunderna under sin arbetsdag tillsammans för att underlätta arbetet och återhämta sig lite grann. Och just nu pågår ett arbete med att samla in alltihop och analysera hur vi ska arbeta vidare i frågan. För vi ser ju, som jag precis sa, att stress på arbetet är en del vi behöver arbeta med och vi har våra utmaningar. Jag hoppas att det gett en bild av att här ändå pågår ett arbete hos vår förvaltning på det här sättet, att vi tittar på det övergripande och sen trattar vi ner det till våra arbetsplatser. Och där har vi landat ofta i våra situationer att det är så det måste vara, för att det är en sån otrolig variation kring vad vi ser på de olika ställen och arbetsplatserna måste få äga mandatet i vilka åtgärder som behöver vidtas på just deras ställe. Och med det yrkar jag bifall till kommunstyrelsens förslag. Tack för det. Då är det Mats Ylins tur. Varsågod. Ja, ordförande, ledamöter. Jag var med i ett projekt en gång som Sveriges kommuner och landsting, som det hette då, arrangerade på skolområdet. Man tittade på en sån här rankning av Sveriges skolkommuner. Och så samlade man de 15 bästa i landet för att ta reda på vad de hade gjort för någonting som ledde till så goda resultat.
Ingen hade en aning om varför de hade så goda resultat. Och så kan det vara ibland på en del områden som är lite svåra att styra. Att man vet inte alltid varför det ser ut som det gör. Så kan det vara på det här området också. Men Karin, ni har ju skrivit en motion som heter Friskare personal. Jag trodde att ni ville på något sätt att vi skulle ta beslut här som skulle leda till friskare personal. Men när du säger att ni inte är ute efter att styra, då blir det fullständigt obegripligt för mig. Det är väl därför som vi är till. För att fatta beslut som påverkar verksamheten och som påverkar livet för medborgarna i Smedjebackens kommun. Det är väl det vi är till för. Är det bara för att titta på statistik som vi ska mäta? Alltså det här med kvantitativa mål, jag kan förstå ur revisors synvinkel att det kan vara väldigt praktiskt. För då har man någonting att förhålla sig till när man ska följa upp en verksamhet. Då ser man siffran, har man överträffat siffran eller underträffat siffran. Antingen så blir det rött, grönt eller gult. Och det gör det väldigt rätt för en revisor, som sagt. Och så kan det hoppa fram och tillbaka från år till år. Mellan rött, grönt och gult. Och kanske ingen vet varför. Men om man verkligen vill påverka människors hälsa och göra det till att vi får friskare personal i Smedjebackens kommun, så ser jag inte att det fungerar. Vad som däremot fungerar, det är att man för en diskussion om det här på varje arbetsplats i kommunen och följer upp de siffror som vi redan har. För alla de siffrorna som efterfrågas i den här motionen, de finns ju redan och de är tillgängliga för varje arbetsplats i kommunen. Det gäller att se till att det används på varje arbetsplats ordentligt, att man för en diskussion, att man tar fram åtgärder lokalt. Det kommer att leda till resultat. Tack. Tack för det. Då är det Kristoffer Nilsson. Varsågod. Tack. Jag vill börja med att yrka bifall till kommunstyrelsens förslag. Jag delar både Mats och Jans ord här uppe. Det är ju redan tre punkter som vi gör idag och två som kanske inte är så aktuella att genomföra. Även vi på omsorgen jobbar ju med motivationslyft, och som du säger Karin, det här är ju någonting vi brukar prata om rätt ofta på nämnderna. Nästa nämnd, då har vi en dragning igen, så det här är någonting vi verkligen följer inom omsorgen. Men jag är av den uppfattningen att vi ska inte jaga våra medarbetare och chefer och bryta ner den här statistiken, att det blir så utpekande här i en liten kommun när alla redan känner till vilka enheter det handlar om. Det här är ett arbete för cheferna, personalavdelningen, på de enheterna. För det är inte att förglömma, vi är i en liten kommun och där har vi haft upp ihop med personalchefen. Det har funnits ärenden där det har kunnat blivit direkt utpekande för att alla vet vem den här personen är. Och det är en av anledningarna till att vi inte vill ha det så jättedetaljerat. Jag tänker även att du sa att man kan ljuga med statistik, och sen var du även inne på att Vellinge kommun har 5,2% sjukfrånvaro och är bäst i landet. Vellinge har ju även privatiserat välfärden. Jag är rätt säker på att den personalen på de bolagen är sjuka, de är rätt säker på det. Det kan ju vara en väg att gå, såklart, men jag tror inte att det är den rätta vägen att gå. Men jag är mer inne på att vårt jobb, både som politiker och sen våra chefer,
Det är då inte att jaga de här personerna, utan det är att få dem att känna sig betydelsefulla. Var det som stöttning, gör det vi kan. Och jag vet att cheferna där ute jobbar för att få ner sjukskrivningen. Men få bryta ner det här så pass lite som ni vill, det ser inte jag någon anledning till. Tack för det. Då går ordet till Lene Larsson, SD. Varsågod. Tack ordförande. Jag vill bara säga att jag tycker det är så himla tråkigt att det här måste upp. Jag tycker det är jättetråkigt. Och jag vill bara säga, om man tycker om sitt jobb som undersköterska, som jag har jobbat med flera år, även om man har en ålder som man kan föda barn, vilken ålder är det man kan föda barn? Hur länge som helst, hur gammal man än är, har den här sagt. Och om man älskar sitt jobb så jobbar man väldigt, väldigt länge. Och man brinner för det här jobbet. Och det gör lite ont i mig att man sitter och halvflinar och tycker det är kul, det här ämnet. Och för vissa är det faktiskt väldigt viktigt. Och man börjar få ont i knä, man börjar få ont i axlar och sådana här saker. Och det är ganska viktigt. Jag vet inte hur länge du har jobbat inom vården. Men man börjar få ont olika ställen, och det kanske kan vara ganska skönt att få lite träning eller lite sådär. Det behöver ju inte vara alla som behöver någon träning liksom, innan man får ont i ryggen eller innan man får ont i axlarna. Men det kan vara viktigt när man liksom bygga lite muskler och sådana här saker för att klara av att jobba lite längre och lite mera, till exempel. Och sen har jag en fråga. Vad är skärpta arbetsverktyg? Vad är det för något? Är det chefer eller vad är det för något? Det förstår jag inte. Och sen vill jag ge tips. Någonting att titta på. Det kan vara dokument utifrån. Om en ifrån från omsorgen som varit sjukskriven och varit uppsagt. Tack. Tack så mycket för det. Då har Karin Winqvist begärt ordet, och sen är min talarlista tom. Ordförande, fullmäktige, ledamöter, åhörare, revision. Det är ju en jätteintressant diskussion, får jag säga. Och jag tycker att då har vi kommit ganska långt i den här motionen, därför att det här, att ta upp det här i politiska ledningen och att ledningen är intresserad, det var nog ett av syftena. Och jag tycker att det här med att vi, om vi fortsätter att synliggöra och analysera statistiken, och om vi dessutom gör allt det här som Matilda säger att de gör inom skolan, och vi fortsätter inom omsorgen, så tror jag att vi kommer att få ett bra resultat. Men det hade varit bra om det här hade stått i svaret på motionen, tycker jag. Och jag tycker inte att det framgår av motionen det här jobbet som görs, eller hur ni tänker er att det ska gå till. Och därför så är jag fortfarande inte därför vill jag fortfarande yrka avslag till kommunstyrelsens beslut och bifall till motionen. Tack. Tack för det. Ja, alltså det är klart att jag förstår hur du tänker, Karin. Men alltså, man kan ju inte yrka egentligen två saker. Jag antar väl att du yrkar bifall till motionen. Att, ja, eller hur? Ja. Någon ytterligare som önskar ordet? Göran Engström och sen Fredrik Rönning. Ja, det kan du inte få. Ordförande, det här är ju en lång och väldigt viktig diskussion. Jag tycker vi som sitter i ansvarig nämnd, framförallt omsorgsnämnden, men naturligtvis även
det som Matilda redogjorde från sitt fögderi, så tycker jag att vi tar de här frågorna på största allvar. Vi har mycket samlad kunskap över ganska många år. Vi har till det lagt ytterligare kunskaper om vad som händer när en pandemi inträffar. Vi var inte sämst i den klassen när det gäller att hantera det hela. Det vill jag alldeles bestämt påstå. Och jag tror att vi har lärt oss en hel del utav det hela. Jag tror inte att det organisatoriskt, vilket Moderaterna då har sagt här, ska lyfta de här frågorna. Det vill säga skriva om regelverket så att kommunstyrelsen är ansvarig och hanterar de här frågorna också. Utöver sin övervakande roll idag över den här nämnden, att den omsorgsnämnden, jag kan ta den som exempel, att den gör vad regelverket säger. Ni antyder att det inte är så, och det skulle vi väl ändå kunna avsluta den här debatten på. Vad svarar ja eller nej på det? Har jag missuppfattat det hela, att nämnden ansvarig inte sköter sitt jobb och därför ska den fråntas sina fullmakter och läggas på kommunstyrelsen? Då är det delvis en ny fråga, men det är en logisk följd av den här diskussionen och vad ni har påstått. Sen vill jag komma till Pia Johansson. Du sa någonting som förtjänar att uppmärksammas. Och det var ändå liksom att kärnan i ditt sätt att se den här diskussionen, det var att ett antal av våra medarbetare fuskar med sjukskrivningarna. Du beskrev det mycket noggrant hur det skulle gå till och att det var en av de stora punkterna. Av skända skäl, viss försynthet tror jag dominerar, så har ingen annan tagit upp det hela. Det här är ett remarkabelt påstående, att det skulle förekomma ett så systematiskt fusk med sjukskrivningarna att det fordrar en kommentar ifrån en fullmäktige ledamot som påstår att det är så. Jag har inget belägg för att det är så ifrån omsorgsnämnden, och de redogörelser vi får där, inte utav tillgänglig statistik heller. Att det sen är en fråga i den allmänpolitiska debatten som Sverigedemokraterna ofta för, det är förmodligen den reella bakgrunden. Såvida inget annat sägs så lever jag kvar i den föreställningen. Bifall till kommunstyrelsens förslag. Tack för det. Då är det Karin Winkvist. Du replik på Göran Engström. Ja, varsågod, då är det 2 minuter. Ordförande, ledamöter, åhörare, revision. Ja, alltså drar ut på tiden det här. Men jag har absolut inte sagt att nämnden ska ta sig från någon enda uppgift. Jag tycker nämnderna gör ett alldeles strålande jobb. Och gör de dessutom som Matilda och som vi kommer att göra i omsorgsnämnden i oktober, så blir resultatet säkert jättebra. Det jag har sagt, det är att vi ska synliggöra sjukfrånvaron och analysera. Och att det är en information som behöver gå fram till kommunledning och personalenhet. Samt att personalenhet behöver ha leda det här. Jag menar, vi såg på Matildas, personalenheten har varit och gett information och goda råd förmodligen i FUN. Och det tycker jag är jättebra. Tack för det. Då går ordet till Fredrik Rönning. Varsågod. Tack, ordförande, fullmäktige, möter, åhörare. Självklart ett väldigt angeläget ämne. Jag tycker också Kristoffer och Matilda har på ett bra sätt har redogjort för man jobbar i de två stora personaltunga nämnderna med de här frågorna. Om jag förstod Karin rätt så tyckte du också att det var ett bra svar och en bra verksamhet som bedrivs i FUN och omsorg, men att du saknade det i svaret från kommunstyrelsen. Och eftersom jag då är ordförande för kommunstyrelsen, vi som avgett det här svaret till fullmäktige, så funderar på ifall man kanske skulle kunna komplettera i fullmäktiges protokoll med den informationen, om då du skulle vara nöjd. För jag tänker, kan vi hitta enigheter i den här frågan och vi alla tycker att det är ett bra arbete som bedrivs, så jag är den första och välkomna det. Sen hade vi fått med det på kommunstyrelsen hade vi kunnat komplettera med det då, men eftersom det ändå kommit fram i debatten nu och det är ju i stort sett bara beskrivna det arbete som görs i de två stora nämnderna, så kanske det går att hitta en enighet ifall Karin och Moderaterna vill.
För den informationen finns ju att tillgå. Jag yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag till beslut. Då så. Då är talarlistan tom. Är fullmäktige redo för beslut? Nej, Lotta Gunnarsson var in. Ja, tack. Ordförande, jo då, absolut att vi kan ställa oss bakom det här, som sagt, som vi har anfört. Svaret i det vi fick stod ju faktiskt inte det här, och då är ju frågan hur är det tänkt att kompletteras innan vi säger okej. Är det med texten att olika delar genomförs redan eller inte, eller hur så att säga är det tänkt? Fredrik Rönning, varsågod. Ja, ordförande, fullmäktigemöter, jag vet inte heller riktigt hur jag hade tänkt det, men ett förslag skulle vara att vi återremitterar till kommunstyrelsen för att komplettera med den här informationen, slipper vi sitta och komma på det här och nu. Men det bygger ju på att ni i sånt fall skulle vara nöjda med att vi kompletterar med den information som har kommit fram här. Om det går att hitta enighet till ett sånt förfarande så ser inte jag något problem med det. I sånt fall föreslår jag att Lotta kan föreslå återremiss, och så kommer jag yrka bifall till det. Lotta Gunnarsson, varsågod. Ordförande, fullmäktige, ledare, jag begär härmed återremiss av motionen till kommunstyrelsen för komplettering. Nu pratar vi från talarstolen eller härifrån. Har Lotta Gunnarsson yrkat bifall till Fredrik Rönnings återremissyrkande? Är det så? Fredrik Rönning, varsågod. Ja, ordförande, fullmäktige, möte. Jag yrkar bifall till Lotta Gunnarssons förslag till återremiss av ärendet. Nej. Och att vi då men nu har ju Moderaterna tre förslag egentligen. Nu får ni bestämma er. För antingen så är det avslag, och det har jag uppfattat som att det säger Karin Winqvist nej, utan det är bifall till motionen. Och så nu yrkar ni nu då återremiss. Ja, så uppfattade jag Lotta Gunnarsson. Ja, jag uppfattade snarare att det var Fredrik Rönning som yrkade återremiss. Nej, det var Lottas. Men jag yrkar bifall till hennes återremissyrkande, och att det då tydliggörs i återremissen för fullmäktige att det är för att komplettera med information. Vad syftet är. Men ja. Frågan är, vem har yrkat återremiss? Okej. Okay. Lena Larsson har begärt ordet, eller har Pia Johansson begärt ordet, eller? Förlåt? Ja, men lugn, jag ska sammanfatta det här bara. Jag försöker förstå själv vad ni hittar på för någonting. Har ni pratat ihop er här nu då på första parkett? Så ni har, är det återremissyrkande som gäller? Mm. Okej. Okay. Då är det så att bifall till kommunstyrelsens förslag har Mats Ölin, Matilda Kihlström, Kristoffer Nilsson, Göran Engström och Fredrik Rönning yrkat, och även Jan Tolerius. Så. Och Pia Johansson har yrkat avslag på kommunstyrelsens förslag. Och Lotta Gunnarsson, eller jag säger så här, Moderaterna har tagit tillbaka sitt bifallsyrkande till motionen och istället yrkat på återremiss. Och då ställer jag följande voteringsproposition. Först och främst måste vi avgöra om ärendet ska avgöras idag eller återremitteras. Och är det då så att fullmäktige beslutar att återremittera det här ärendet, ja, då är beslutet fattat. Är det så att fullmäktige beslutar att ärendet ska avgöras idag, då kommer jag att ställa bifallsyrkande till kommunstyrelsens förslag emot Pia Johanssons avslagsyrkande. Godkännes den propositionsordningen?
Då ställer jag först frågan om ärendet ska avgöras idag eller återremitteras. Beslutar kommunfullmäktige att ärendet ska avgöras idag? Ja. Beslutar fullmäktige att ärendet ska återremitteras? Ja. Jag finner då att fullmäktige har beslutat att ärendet ska återremitteras till kommunstyrelsen. Så. Då går vi vidare. Till ärende nummer 8. En motion från Miljöpartiet, personalförsörjning inom omsorgen. Kommunstyrelsens förslag till kommunfullmäktige är att motionen anses besvarad med hänvisning till omsorgsnämndens beslut 2023-0517 paragraf 58. Och jag lämnar ordet fritt och då ska vi se, Kalle Morgården är motionär och får ordet först. Varsågod. Ja, ordförande, fullmäktige, ledamöter och revision, andra åhörare. Jag antar att alla har väl läst motionen och även förslaget till fullmäktige om att anse den besvarad. Nu förstår väl jag egentligen inte riktigt varför den ska vara besvarad och inte bifallen, men att den besvaras med hänvisning till omsorgsnämndens beslut, det blir väl som jag ser ändå att den bifalls eftersom det var omsorgsnämndens beslut. Så det känns väl bra. Och man beslutade också i omsorgsnämnden då att intentionerna i motionen ska realiseras och genom att på prov införa konceptet unga i omsorgen. Men under förutsättning att det blir projektmedel från Socialstyrelsen. Nu har inte jag hört talas om det skulle bli det. Det sades att det skulle komma ett beslut under sommaren. Men jag har inte hört något. Men det kanske är någon annan som vet det. Men oavsett det så tycker jag att det här är viktigt att vi genomför intentionerna i den här motionen. Inte minst för att få ungdomar intresserade av omsorgen. Vi vet ju att det är problem att få ny arbetskraft i omsorgen och bra arbetskraft. Så att det är jättebra om vi kan få in ett antal ungdomar som ser att det här är ju faktiskt en verksamhet som är väldigt viktig att jobba inom. Och det här skulle säkert kunna trivas med att de utbildar sig vidare då för att kunna göra det. Och samtidigt så är det ju så då att omsorgstagarna får ju faktiskt en liten guldkant som vi beskriver i motionen i och med att det här konceptet genomförs. Så jag kan väl yrka inte bifall till motionen då, utan bifall till kommunstyrelsens förslag som jag tycker ses som ett bifall till motionen. Tack. Tack för det. Då går ordet till Kristoffer Nilsson. Inte. Hej. Lotta Gunnarsson, varsågod. Ordförande, fullmäktigeledamöter, det här är ju jättespännande. Om ni kommer ihåg så lyfte vi den här motionen exakt samma 2020. Ung i omsorgen heter det. Ett projekt som pågår i hela landet där unga pojkar och flickor får testa på det här med att jobba under hela året. Inte bara solstråle som vi har här, utan man kunde även på helgerna då för de äldres skull framför allt få pröva på att lyfta deras vardag med enklare saker som spel och lek och läsa, musik och vad det nu kan vara. Det handlar alltså inte om vård, utan det är mera en sällskapsfunktion. Så självklart yrkar vi bifall till kommunstyrelsens förslag. Tack för det. Någon ytterligare? Är då fullmäktige redo för beslut? Kan vi besluta i enlighet med kommunstyrelsens förslag? Ja. Svar ja. Då går vi vidare och då hamnar vi på ärende nummer 9. Då gäller det sammanträdestider för kommunfullmäktige 2024.
Och som ni ser då så finns det ett antal datum uppräknade där. 19 februari, 22 april, 24 juni, 23 september, 25 november och 16 december. Tiden är som vanligt klockan 18.00. Jag lämnar ordet fritt. Kan vi besluta enligt förslaget? Svar ja. Nästa ärende handlar om nominering utav nämndemän. Det här är alltså nämndemän i tingsrätten som ni har sett i handlingarna. Det gäller Falu tingsrätt. Och när det gäller övriga nämndemän, kammarrätt och hovrätt och så vidare, så de besluten och, eller valen förrättas ju av regionfullmäktige. Så det här är vad vi har att ta ställning till. Och totalt så har vi 9 stycken nämndemän som vi ska utse. Ni har förslaget här. Vi har haft en valberedning, alltså fullmäktiges valberedning har sammanträtt digitalt. Och förslaget är som ni ser Mikaela Snygg, Joakim Lundgren, Johan Tevander, Marielle Andersson och David Helsing, samtliga S. Jan Gustafsson C, Robert Göransson V, Jenny Aldersdotter M, Lene Fågelsang Larsson SD. Jag lämnar ordet fritt med anledning av det här förslaget. Fullmäktige redo för beslut. Kan vi då följa valberedningens förslag? Svar ja. Nästa ärende är en avsägelse för ledamot i kommunfullmäktige och familje- och utbildningsnämnden. Och det är ifrån Felix Boström S som har flyttat till annan kommun. Jag frågar då först fullmäktige om vi kan besluta att godkänna avsägelsen. Svar ja. Och vi kommer då att hemställa förstås hos Länsstyrelsen om ny sammanräkning när det gäller kommunfullmäktige. När det gäller ny ledamot i familje- och utbildningsnämnden så föreslår S Peggy Erlandsson. Peggy Erlandsson som för närvarande är ersättare i omsorgsnämnden. Och då ska det till en ny ersättare, men det får vi återkomma till på novemberfullmäktige. Men kan fullmäktige besluta att utse Peggy Erlandsson till ny ordinarie ledamot i familje- och utbildningsnämnden? Svar ja. Då går vi vidare och då är det en avsägelse som ledamot i kommunstyrelsen och det är ifrån Jens Hellberg S. Och jag frågar då fullmäktige först, kan avsägelsen godkännas? Svar ja. Och förslag på ny ordinarie ledamot är Mohammad Afta S då förstås. Kan vi utse Mohammad Afta till ny ordinarie ledamot i kommunstyrelsen? Svar ja. Ingemar Hellström. Ja. Mm. Skulle tillägga det. Att han var ersättare som Ingemar säger. Och någon ny ersättare har vi inte för dagen. Så det kommer också upp på novemberfullmäktige. Så har vi ytterligare en avsägelse som eller när det gäller styrelseuppdrag i Berkehus AB och Smedjebacken Energi AB samt Seab Nät AB. Och det är ifrån Maja Kilström S. Jag frågar fullmäktige även här om vi kan godkänna avsägelsen. Svar ja. Och det valärendet återkommer i sin helhet i november. Nästa ärende är en motion som gäller duschutrymmen i kommunens skolor. Förslaget till beslut är att motionen ska remitteras till familje- och utbildningsnämnden för yttrande. Kan det vara fullmäktiges beslut? Svar ja. Vi har också ett medborgarförslag som gäller åtgärd vid övergångsstället korsningen Länsmansgatan och Vasagatan här i Smedjebacken. Och förslaget till beslut är att kommunfullmäktige tar emot medborgarförslaget och överlåter besvarandet till kultur- och samhällsbyggnadsnämnden. Någon som önskar ordet? Kan det vara fullmäktiges beslut? Svar ja. Så är det delgivningar kvar då. Och dels handlar det om familje- och utbildningsnämndens rapportering om ej verkställda beslut och protokoll från Länsstyrelsen Dalarna efter tillsyn av överförmyndarnämnd i samverkan Falun-Borlänge regionen. Sen har vi också fått ett beslut ifrån Länsstyrelsen i Dalarna gällande ny sammanräkning med anledning av att en ledamot flyttat från kommunen.
är alltså Tanna på en Hellström Jantorn, Sverigedemokraterna, som har flyttat. Och vi har begärt ny sammanräkning och svaret vi har fått är att ingen ny ledamot har kunnat utses eftersom det inte fanns fler personer, namn på Sverigedemokraternas lista. Så därför är det numera en plats tom i kommunfullmäktige. Det var den sista delgivningen. Hade vi något mer här? Då har vi gått igenom för hela föredragningslistan och haft en rejäl debatt åtminstone. Det är bra det, att vi får fundera lite. Vi har en, är det här en reseräkning? Så det är väl bra här om ni passerar och skriver på, så får ni lite respengar också. Jag vill tacka er så mycket för idag och kör försiktigt hem i mörkret nu. Och så ses vi igen.